Publik väntas till det största, det hetaste, det mest traditionsfyllda Stockholmsderbyt mellan AIK och Djurgården. Strålande väder, välfyllda läktare alltså, och en grön inbjudande gräsmatta. Allt är upplagt för en fotbollsfest på Kanal Plus. AIK mot Djurgården och klackarna är naturligtvis i full gång redan. AIK-klacken numera bakom ett nyuppsatt nät, och här har ni Djurgårdsklacken, och här har ni Ola Andersson, sportchef i AIK, och Pelle Blom. Pelle, vad säger du om AIKs säsongsinledning? Ja, den har ju, som vi alla vet, så har det ju snackats en hel del om det här att laget har problem med att göra mål, det skapas oro beroende på det, men det har även varit lite problem inom klubben med Dooley Johnson. Det har snackats om oro med tränare och en massa andra saker, så att det känns som att det inte är ett lag i harmoni ordentligt, ett lag som behöver vinster, för framgång brukar ofta döda alla andra orosmoment så att säga. Och som sagt, vi hälsar sportchefen Ola Andersson välkommen hit, precis som vi hälsar alla er som tittar på välkomna. Ola, är det ett lag i harmoni AIK just nu? Ja, så gott det kan vara harmoni, så är det, precis som Pelle säger, det är stor press utifrån. Vi är ganska vana att hantera det i och för sig, men mycket förlåts med vinster naturligtvis. Men vi försöker att skapa en organisation, ha vettiga personer på rätt plats. Det tar tid. Det tar också tid att ha de bästa spelarna på rätt plats. Men vi gör ett jobb, det tar tid. Vi hoppas att vi är på rätt väg och reder ut det små vågorna som finns runt omkring klubben. Ni har bara tagit poäng på Råsunda än så länge, och det måste naturligtvis vara oroande. Ja, oroande. Vi skulle vilja ha tagit mer poäng på bortaplan. Det är naturligtvis någonting som vi jobbar på, och framförallt så hade vi velat spela bättre än vad vi gjort på hemmaplan. Så att det finns mycket som vi kan göra bättre. Vi tror att vi kan göra det mycket bättre, och det är det viktiga. Vi tror att vi har mer offensivt att begära av våran trupp, och det ska vi försöka bevisa ikväll genom att öppna kranarna, om man nu kan säga så, och ösa på lite mer, tänka lite mindre, köra helt enkelt. Rickard Norling har redan börjat tala och säga att ja, är det så att de vill att jag ska avgå så gör jag väl det. Ja. Är det för tidigt att prata om sådant? Vi som känner Rickard så har han sagt det när han började 2005 också, så det är egentligen en nyhet. Det är ganska enkelt att haffa momentet just nu när det går lite knackigt och dra upp det runt omkring och i media. Men det har Rickard sagt hela tiden, även om det är extra känsligt i sådana här stunder när det går lite trögare. Och sedan är det ju det här med fansen, Black Army. Nu har ni fått sätta dit ett nät för 200 000 kronor. De är dyrbara. Det kostade 225 000 förra derbyt. Ja, just det. 25 000 fick vi rena böter från disciplinnämnden, som du säger. Och 200 000 kostar att sätta upp det här nätet. Och det är naturligt otroligt olyckligt att vi ska behöva göra det. Det är ju ett fåtal personer som har setts göra det här, 6-7 personer. Och det är otroligt viktigt att vi har en självsanering i övriga klacken, övriga supportrarna, som säger till att det här är ta med fan inte acceptabelt om man ska heja på AIK. Och vi tror att vi har fått till det, att supportrarna har tagit sitt ansvar, för det är enda sättet vi kan hantera det här. Tack så mycket, Ola. Lycka till. Jag vet att du ska rusa ner och tala om för spelarna att de ska kämpa. Kämpa, kämpa, kämpa. Låter bra. Ola Andersson, tidigare på Kanal Plus, som ni vet. Nora Strandberg, numera på Kanal Plus, har en Black Army-ledare vid sin sida. Det har jag. Jag har Valle Ellivåre här, ordförande i Black Army. Hur upplever du att er relation till klubben är? En gång till. Hur upplever du att Black Armys relation med AIK är? Nej, vi har en jättebra relation, inga problem överhuvudtaget. Hur upplevde du händelserna vid derbyt senast? Vi supportrar utförde en aktion som det hände inte så mycket, och dagen efter kunde man läsa i kvällspressen om skandalderbyt istället för våran aktion, och
Det är klart det var tråkigt, det var några få supportrar som förstörde det, men ska man vara småaktig i sammanhanget så tycker jag att det utspelade större skandaler på södra läktaren med tanke på böterna som AIK fick, 25 000 plus ett nät. Nätet kostar 200 000 så att AIKs böter blev i sammanhanget 225 000. Hammarby fick 45 000 i böter. Någonstans kan jag tycka att det vi supportar säger att regelverket är godtyckligt. Någonstans har vi en poäng där. Så är det. Det känns orättvist, eller? En gång till. Det känns orättvist, känner du, eller? Ja, i sammanhanget. Men jag menar, de som slängde in saker visste att domaren kan blåsa av matchen. Vilket nu hände tyvärr. Men fortfarande, regelverket bör ses över och vi supportrar från Stockholm och förhoppningsvis från hela Sverige kommer att verka för den här saken. Och vi vill ju bli tillfrågade vad gäller läktarrelaterade regler och allt som har med oss supportrar att göra. Vi har aldrig någonsin fått bli det tidigare. Men nu är det dags och det tänker vi jobba och verka för. Hur ser ni på nätet som en lösning då? För det första tror jag att vi supportrar är en del av lösningen, men vi har aldrig blivit tillfrågade, precis som jag sa innan. Man kan komma med hur mycket regler och förordningar och böter som helst, men jag tror inte det hjälper i långa loppet. Det här nätet här, det funkar idag, men det kommer inte funka imorgon och det kommer inte funka för all framtid. Så att, vi måste få ta del av lösningarna. Tack så hemskt mycket. Valle Alivori, alltså. Tack så mycket, Nora. Nu ska vi ägna oss åt fotbollen. Det är synd att vi ska behöva ägna oss så mycket åt supportrarna och hur de uppför sig. Fotboll spelades det igår, de två första matcherna i omgång 7. Kalmar FF är ju ledarlaget i Allsvenskan. Och de gjorde 1-0 mot Helsingborg redan efter 3 minuter. Skytteligaledaren Patrik Ingelstens 6:e mål för säsongen. Och sedan var det bröderna Elm som tog över. Viktor Elm nickar in 2-0. Och då har det bara gått 18 minuter av matchen. Sedan är alla tre bröderna Elm inblandade i det här målet. 3-0 som David Elm så småningom skickar in. 3-1 målet var det. 4-2 målet kommer här. Cesar Sartin in till en helt fri Viktor Elm som alltså blir tvåmålsskytt. 6:e raka segern för Kalmar FF i Allsvenskan. Dessutom spelade Hammarby mot Elfsborg 0-0 igår. Sundsvall-Trelleborg står 2-1 just nu. Gais Gävle 1-0. Malmö-Norrköping 1-0. Örebro-Halmstad 0-1. Det är paussiffror i samtliga fall. Och ni såg att Ljungskile IFK Göteborg spelar i morgon. Just Göteborg, Kalmar, Djurgården och Malmö FF är obesegrade hittills i Allsvenskan. Djurgården alltså på tredje platsen, medan AIK har en tabellrad som säger 2 segrar, 2 oavgjorda. Och 2 förluster. En spelare i Djurgården som ju verkligen har utmärkt sig den här säsongen är Sebastian Rajalaxo, 19-åring från Enköping, som har debuterat i Allsvenskan genom att göra mål i de 5 första matcherna. En i högsta grad anmärkningsvärd prestation naturligtvis. Mål i de 5 första matcherna. Det blev inget klubbrekord. Skärten Orden. Holländaren har ju det. Han gjorde mål i de 1:a 6 allsvenska matcherna. Han gjorde dessutom 8 mål på de matcherna. Men den här 19-åringen har övertygat.
Ja, det måste man ju säga. En drömstart för hans, från hans håll förstås. Det var väl ingen som hade förväntat sig att han skulle få den här utvecklingen. Och framförallt, sen är det ju så också att han, jag tycker han har gjort ett mycket, mycket bra spel i många matcher. Men sen i och med att han har gjort mål så förstärks den här känslan av stor succé. Till exempel i matchen mot Örebro när han gjorde målet så var det ingen stor match han gjorde. Men han gör målet och det är väldigt viktigt. Han har varit viktig för Djurgården. Och just skotten som han har, eller på sättet han har gjort målen på tycker jag är det som är lite roligt faktiskt. För att, ja, det är inte alltid kanoner som har resulterat i mål. Nej, verkligen inte. Och den här positionen han kommer från utifrån kanterna har ju varit hans signum på något sätt. Han tar sig in med sin höger fot, försöker hitta en liten öppning och gör det ofta ner i ena hörnet. Mål. Skotten är lösa. Det är ingen kraft egentligen överhuvudtaget, men på något sätt så skjuter han i steget, överraskande för målvakten, och det ser ut som grodor från målvakten nästan varje gång, man undrar vad gör de? Men det är klart att när det kommer sådana här skott om och om igen så bör det inte vara någon tillfällighet, så jag tycker det är kul och det tycker jag är det roligaste med det han har gjort. Och nu ska vi få träffa Raja Laxå som gör sitt första stora Stockholmsderby. Just det, Sebastian Raja Laxå, här har jag honom. Ditt första Stockholmsderby, hur känns det? Nej, det ska bli jätteroligt att kliva ut här nu. Man ser redan mycket folk och det är det här man har längtat sedan man skrev på för Djurgården, så det ska bli riktigt kul. Vad har du gjort idag? Idag har jag varit på Kaknäs och hängt i ett par timmar och laddat och försökt hitta koncentrationen där. Hur nervöst är det? Ja, det är lite klart lite nervöst där. Vi pratade lite om dina mål tidigare, om att de ofta är väldigt bra placerade. Hur mycket träning och tanke ligger du bakom det? Nej, det ligger nog ganska mycket träning framförallt. Jag började lägga grunden för det förra året. Det var mycket extra träning och likaså i år så är det mycket. Jag har försökt byta taktik och hålla ner skotten istället för att försöka sikta uppåt. Och det har funkat ganska bra i år. Det här att du inte gjorde mål senast, har det betytt någonting för ditt flyt? Nej, det tror jag inte. Man blir bara mer taggad i att göra mål den här matchen, så det ska bli kul. Tack så hemskt mycket. Sebastian Raja Laxå, så givetvis taggad för sitt första Stockholmsderby. Ja, alla är naturligtvis taggade och det gäller förstås vårt kommentatorspar också. Lasse Granqvist och Jens Fjällström. Tack så mycket Arne. Det är perfekta förutsättningar för fotboll. Det var det 20 grader varmt i solen idag i Solna och Stockholm. Förstås en aning fallande men absolut strålande förutsättningar för en match som blir hur då? Jag tror vi har ett AIK som söker efter någonting. De söker efter en offensiv som de inte har fått att fungera. Och vet inte riktigt hur de ska få igång det. Och samtidigt så är det liksom upp till bevis. Det är derby, det är nu det ska funka. Där Djurgården har någonting som funkar. De har en spelidé som de är trygga med. Och det gör att de på någon vänster har en större trygghet när de går in i den här matchen. Och därmed lite grann större marginaler skulle jag vilja säga. Jag ser att vilka som saknas i AIK. Rickard Norling har tagit ut den här startelvan. Målvakt 1 Daniel Örlund, utespelare 2 Patrik Karlsson, 3 Per Karlsson, 4 Nils Erik Johansson, 7 Bojan Djordjic, 8 Daniel Tjernström, 10 Ivan Obolo, 14 Kenny Pavey, 23 Mats Rubart, 26 Daniel Mendes och 30 Dudi Johnson. Bland dem som är ställda åt sidan, Valid Atta, Pierre Bengtsson och Lukas Valdemari. Ja, det är tydligt just med så många förändringar så vill man få till en förändring. Intressant att se Bojan Djordjic till höger på mittfältet som ju är en spelare som inte gillar att gå längs kanten. Han kommer att vilja dra sig in i planen och det öppnar för Kenny Pavey. I övrigt, där har vi den sidan som är intressant. I övrigt Mendes, viktig i djupledsspelet för att dra tillbaka Djurgårdsbacklinjen och skapa utrymme för duktig Ivan Obolo. Det är något av Rickard Norlings signum detta att ändra i laguppställningen och i spelformationerna från match till match. Ja, det är som du säger ett sätt för honom att matcha det hela. Och i den här matchen, det jag tänker lite, prata lite om, för det har ju snackats mycket om det, offensiven. Och det är självklart man gör det. Det är ett spelmål som AIK har gjort. Och det är oroande, det är jobbigt att leva med på det sättet för alla som älskar AIK. Och inget lag har gjort färre mål än AIK i Allsvenskan. Nej, precis. Men det finns en annan del som jag då blir ännu mer oroande. Det är defensiven. Där alla vet, eller vi vet i alla fall, deras vill hålla i bollen när man startar anfall och börjar rulla ifrån grunden och kan köra. Så här är man van att se AIK. Rulla boll, lugnt och stilla. Och det här är från Trelleborg en situation där det blir slarv. Ytterbackarna långt upp på varsin kant och förbereder sig för att starta det här anfallet. Mittbackarna ligger långt isär, avslappnade, är inte beredda på någonting konstigt. Dolly Johnson söker passningen i mitten. Dålig passning. Han försöker reparera, det går bort sig i nästa läge.
Och då ser vi vad som händer här. Båda ytterbackarna då som har förberett sig ligger långt upp. Inte alls med i den här kontringen. Och dessutom mittbackarna inte riktigt synkade heller. Trelleborg kör på i det här läget, skapar en kontring och får ett skott i ribban. Och det hade mycket väl kunnat vara ett 0-0-1. En annan sekvens som har lite med Nils-Erik Johansson som jag tycker inte har fungerat helt och hållet i positionsspel. Jag tycker han har sett lite Sverige ut ibland. I det här fallet okej, mittback går med en anfallare upp i ryggen. Men då får man inte ligga så här långt ifrån när anfallaren får bollen. För då kan det här hända. Pierre Bengtsson står på hälarna lite grann, förlorar duellen. Trelleborg kommer fram och får ett bra målchansläge och kan även där ta ledningen i den här matchen. Så att oro framåt och inte någon säkerhet egentligen bakåt heller i många sekvenser tycker jag. Så det finns mycket att jobba på för AIK överhuvudtaget. Men nu, just nu är det då offensiven som har varit mest fokus på. Ja, de som jobbar på bra just nu, det är ju som ni hör AIK-klacken. Nu ska vi tala mera om Djurgården. Just det, Allsången på Råsunda går vidare från båda sidorna. Här är Djurgårdens frånvarande spelare och som ni noterar så är det de väntade herrarna i Djurgården som saknas. Sigge Jonsson, tränaren, har tagit ut den här startelvan. Målvakt 30 Oskar Wahlström, utespelare 5 Sölvi Ottesen, 6 Tony Koivasto, 8 Jan Tauer, 10 Enrico, 12 Mattias Jonsson, 16 Marcus Johannesson, 18 Mikael Dahlberg, 22 Andrej Komarts, 23 Lance Davids och så succémannen 25 Sebastian Rajalaksu. Rihi Lahti skadade sig som sagt och då går Sölvi Ottosen in centralt på mittfältet. Då är Djurgårdarna redo för kamp. Intressant annars att se Rajalaksu till höger och Enrico till vänster. Det kommer nog bli tvärtom, med andra ord fel fot på fel kant så att säga. Alltså två spelare som kommer vilja dra sig in i planen för att nypa åt med sina rätta fötter. Och det öppnar upp för Tauer och Davids möjligtvis längs kanterna. Intressant förstås att veta nu vad som gäller från Djurgårdens ansvariga. Nora träffade för en stund sedan den här mannen. Sigge Jonsson, Djurgårdens tränare. Hur lägger du upp taktiken i derbyt idag? Ja, vi har inte ändrat så mycket. Vi tror inte på det. Vi kör vad vi brukar göra. Samma system som i sista matcher. Och mot Gais spelade vi väldigt bra i 70 minuter och skulle ha gjort mål, fick chanser och det ska vi göra idag väldigt aggressivt i början. Mikael Dahlberg, hans säsong så här långt, vad säger du om den? Godkänt, han har blivit mycket starkare i att hålla i bollen för oss. Han har utvecklat den förmågan och det kommer att bli viktigt idag för oss att han är stark i sitt spel och håller i bollen för oss så att vi kan trycka upp laget och få mittfältarna rätt vända, Sebastian och Enrico och André särskilt. Så det blir intressant, men det här som vi alla vet, det kan gå hur som helst. Det är derbymatch, men det blir intressant. Mycket spännande, som sagt, så säger Sigge Jonsson, Djurgårdens tränare. Vad säger Pelle Blom? Och så här ser Pelle Blom på Djurgården. Ursäkta? Så här ser Pelle Blom på Djurgården. Precis, jag skulle vilja prata där de nämnde lite där. Mikael Dahl, det har varit väldigt mycket snack om Rajalaksu, med all rätta. Men en spelare som förra året var rätt valpig i sitt spel och inte riktigt fungerade som tycker jag hela tiden, men som stundtals var väldigt bra, har växt ut och blivit riktigt bra i år. Och det är Mikael Dahlberg som jag tycker har blivit en riktigt, riktigt viktig spelare för Djurgården för närvarande. En del, han löper mycket, han jobbar mycket och är ständigt spelbar i det offensiva spelet. Här ute på kanten och inspel. I det här fallet så går han ner lite centralt i plan och en strålande nickpassning i djupled som leder fram till ett friläge här efter ett skott. Ytterligare en del. Sen det här andra då, som alla ser, stor, stark bollmottagare. I här fall kommer en boll, hög boll, han plockar ner, rätt ner på foten. Väldigt bra nedtagning även om han sen tappar den, men det leder fram till en bra målchans. Så hela den här helheten, alltså jag tycker att väldigt mycket som handlar om Dahlberg just i Djurgårdens anfallsspel. Och idag då med Mattias Jonsson då som kan löpa också i de här djupledsbollarna och riva upp. Då kan han gå ner tryggt, skarva vidare och det här samarbetet tycker jag ska bli väldigt spännande att se. För det tror jag kommer funka riktigt bra. Två tunga spelare i Djurgårdsanfallet, alltså Mikael Dahlberg och Mattias Jonsson. Lagen har lämnat planen efter uppvärmningen. Nu är det snart dags för entré. Och det kunde inte varit bättre förutsättningar som vi har sagt. Strålande väder, massor av publik och derby.
Ja, de kan inte bråka bara i AIK-klacken. De kan sjunga också. Och just nu sjunger de inför lagens entré. Står något där? Mäktiga tifos på bägge läktarna. På norra läktaren alltså AIK. På södra läktaren Djurgården. Och här är det Marcus Johannesson som står och trampar i spelargången i väntan på att komma in. En mäktig känsla naturligtvis. Ja, det är ju, de här derbyna är ju sköna. Det är bara att konstatera. Och inför med den stämningen som det pratas mycket om, det negativa då med fans, som är all rätta tycker jag. Men det här är det positiva. Det här är det sköna. Ja, de sjunger bra som ni hör. Och här är spelarna på väg in på planen. Och ett mäktigt publikhav väntar på Peter Fröjdfeldt, huvuddomaren, och de bägge lagen. Och som sagt var de allra bästa förutsättningar för en bra match. Men man vet ju aldrig när det är derby. Nej, verkligen inte. Men det är det som är lite tjusningen med derby också. Att det finns alltid stora förväntningar. Och ibland så blir det också de här underbara matcherna. Ibland så blir det då de här trista, låsta matcherna. Men låt oss hoppas att matchen blir som vädret. Strålande. Ni såg Lasse Lagerbäck på läktarplats och ni ser Rickard Norling tillsammans med Nora. Stämmer bra det. Rickard Norling, AIKs tränare. De förändringar de har gjort idag, vad vill du med dem? Ja, det är kanterna i Mats som kommer in och Bojan över på högersidan. Det är två spelare i bra form och som är bra att hitta på saker på Råsunda och riktig puls i psyket. Så det är för att nämna någon förändring. Är det något speciellt som du tänker på som du har lagt upp inför matchen? Ja, det där vi börjar mycket gå in och köra. Men det är klart att vi har ju förberett oss deras fasta och lite deras spel naturligtvis. En nyckelmatch för er, är det många som tycker. Hur ser du på det? Ja, det är det väl i och för sig, men det är många nyckelmatcher. Inte bara för AIK, men läget är lite extra spännande. Det är vi i alla fall. Tack. Tack så mycket. Så här klär sig svensk fotboll när den gör det för fest. Så här ser förutsättningarna ut i Solna när det är derby mellan AIK och Djurgården. Och det är minst sagt välbesatt på läktarna. Uppemot säkerligen en 33, kanske till och med 34 000 åskådare. Peter Fröjdfeldt gör sin blott och bart tredje allsvenska match den här året. Marcus Johannesson, Djurgårdens lagkapten, till vänster ler, och Daniel Kärnström med AIK-binden runt vänster armen. Där har vi representanterna från kungahuset minsann. Både kronprinsessan Victoria och prinsessan Madeleine är på plats. Och de är förstås mycket välkomna till Solna. Jens, en snabb titt på respektive laguppställning. Det är en hel del förändringar i AIK. Som sagt var Djordjic lite grann in i planen, vill ha boll. Päivi får plats och Päivi kommer att vara intressant att se. För jag tror den kanten vill utmana Djurgårdens vänsterkant som ser ut på följande sätt. Nämligen med Jan Tauer som inte är det starkaste offensiva kortet, och just att trycka tillbaka Raja Laxo och tvinga honom att spela försvarsspel tror jag ligger det som en del i AIKs offensiv och tänk inför den här matchen. Men som sagt, jag tycker att Djurgården som har en större stabilitet i sin organisation på planen och lite grann utanför. Det finns inga spelarskandaler, det finns inga publikskandaler.
att lägga energin på. AIK måste göra det, samt att de vet inte riktigt vad som är deras rätta spelidé. De har inte hittat vare sig sitt försvarsspel eller sin offensiva del så som de vill, utan de kommer att söka efter i den här matchen. Hittar de rätt från början kan det bli hur bra som helst. Hittar de inte rätt så kommer de att söka nytt och nytt och nytt, och då är det risk att det inte går så bra för dem. Huvudrollsinnehavare för Djurgården är förstås Sebastian Rajalax, och den enda spelaren som gjort någonting mer än ett mål av de här lagen. AIK har ju bara gjort 3 mål totalt i Allsvenskan så här långt. Djurgården har gjort 8, Rajalax och 5 av dem. I övrigt bara enmålsskytte. AIK har avsparken och Stockholmsderbyt är därmed igång. Över 2x45 minuter ska vi plocka fram det hetaste laget i Stockholm, för det är det som vinner det här, nämligen eftersom AIK Hammarby i det förra derbyt kryssade på 1. Patrik Karlsson var det där som lyfte fram bollen, AIKs vänsterback. Han går upp i den höjdduellen också mot Enrico, som hoppar alldeles omarkerad i den situationen. Första närkamperna på mittfältet. Kärnström för AIK. Lance Davids via Enrico. Mattias Jonsson upphunden av Dooley Johnson. Patrik Karlsson med lyftning mot Ivan Obolo. Mats Rubart kommer i kampen, 23-orna emellan. Lance Davids ser till att AIK får inkastet. Sydafrikanen som ju numera går som högerback för Djurgården sen en bit in i den förra säsongen. Obolo, den som haft mest boll på en minut i matchen utan tvekan, Patrik Karlsson. Både vid fötter och vid huvud. Och det är en väldigt spelskicklig vänsterback med en god fot och någon som gärna kan skapa anfall med tanke. Kom till AIK från Gävle, står faktiskt på över 100 allsvenska matcher totalt. Titta här då, Mikael Dahlberg. Kenny Pavey för Örlund. Det är inte en helt jämn gräsmatta på Solna. Den har matchats flitigt och tärt på den, så det är en annan felstött kommer vi finna oss vid att få se. Och Örlund får vara beredd liksom Wahlström i Djurgårdsmålet. Marcus Johannesson är det där som stoppar Mendes på ett sätt som gjorde att Fröjdfält blåste. Wahlström får ta hand om ett inlägg som kom från Mats Rubart, och Ivan Obolo är där på returen för AIK. Rubart i sin utmanande stil, och just med Obolo inne centralt finns alltid ett hot, och det vill till att det kommer in inlägg också. Jag tror att det är Rubart som kommer att stå för de flesta, eftersom Bojan Djordjic inte i samma utsträckning är den spelare som tar sig ner till kortlinjen och för att lägga in inlägg. Vacker överhuvudspark av Dooley Johnson. Här är Bojan Djordjic i sin första bollkontakt, möter John Tower. Nu kommer Kenny Pavey direkt längs kanten. Djordjic försöker nå Mats Rubart och lyckas med det också. Det är en vacker spark av Rubart undan John Tower. Patrik Karlsson. Dooley Johnson har André K-match emot sig. Kenny Pavey mot Tower. Men där är tänkt för Dooley Johnson. Hårt uppvaktad förstås i den där centrala positionen. Djordjic. Upp och hoppa på Obolo. Där är Mendes. Och 1-0 till AIK efter bara knappt 3 minuters spel. Wahlström förger sig för brasilianaren som kom till AIK från Degerfors, Daniel Mendes. Och AIK har fördel i derbyt. Ja, det är oerhört starkt. Ivan Obolo får ner bollen. Koivasto kommer inte riktigt upp i ryggen på Mendes. Snabbt, kvickt avslut får vi ändå lov att säga. Ingen tanke på att vare sig titta vart målvakt eller mål är. Det känner han till. Det gäller att få iväg bollen så fort som möjligt. Ett lyckat resultat. Han har allsvensk erfarenhet, Mendes, från spel med Kalmar FF. Det var i och för sig 5 år sedan. Och gör här sitt första allsvenska mål. Den här säsongen sitt 7:e totalt. Och AIK är i ledningen med 1-0 alltså, genom Daniel Mendes. Som fick ytan i det offensiva straffområdet efter Obolos vunna nicktouch. Djurgårdens svar på detta i frågan. Det här var ju precis vad AIK behöver. De vet inte riktigt vilken väg som är rätt för dem att gå och vilken som är bäst att gå. Nu har de i varje fall känt att den de har valt idag, den funkar än så länge. Djurgården kommer att bearbeta, de kommer att spela sitt spel.
som bygger mycket på bollarna på Micke Dahlberg, ner på rätt vän mittfältare och så kommer med löpningar därifrån. Sölvi Ottesen ska pröva ett skott möjligen, når istället Mattias Jonsson. Det här är förstås farligt. Men Jonsson fick aldrig ordning, utmanad utav AIK försvararen Per Karlsson. Det är Bojan Djordjic, Ivan Obolo och Daniel Mendes. Obolo stark i duell med både Johannesson och Lance Davis. Får han ner den till sin medspelare och det måste vara betecknas som ett riktigt vasst avslut där. Ryggen mot mål. Snärtigt, vridning. Och så sitter den i Wahlströms vänstra gavel. En snäll match här de inledande fem minuterna har det ju knappt varit de här derbymässiga närduellerna som vi vant oss vid nästan och nästan förväntar oss att få. Obolo mot Lance Davids. Där är Mats Rubart också, så kommer Johannesson. Mikael Dahlberg, tufft uppvaktad av Daniel Tjernström och det är en självklar frispark. Det vi kan notera i matchinledningen är just att Tjernström är den på centralt AIK-mittfält som ligger längre ner. Alltså för att göra så att ytan och spela upp mot Micke Dahlberg och Mattias Jonsson är så liten som möjligt. Inte Dooley Johnson där nere i samma utsträckning alltså. Enrico, det var lite fel håll över det där. Får tillbaks bollen av Lance Davids, här är Johannesson. John Tower finns redo. Och han attackeras av Bojan Djordjic. Och bollen hamnar i ett inkast för AIK. Sebastian Rajalaxo i sitt livs första Stockholmsderby, 19 år gammal bara. Tvåa i den allsvenska skytteligan. Bra av Fröjdfält och låta spelet gå vidare när AIK hade fördel. Andrej Komac med en god distans till alla AIK. Den är tänkt för Dahlberg. Som för en gångs skull fick komma rätt vänd. Han är ofta den som ska ta emot bollarna. Så kallad target player, den man spelar på första mot taget offensivt. Brösta ner för lagkamrater. Målskytten Mendes mot Marcus Johannesson som är mycket lugn och kall. Men han skarvnickar bollen hem för Oskar Wahlström. Två hållna nollor för Wahlström i sin femte raka match nu det här allsvenska året för Djurgården. Ja, det fanns ingenting för honom att göra på det avslutet från Daniel Mendes. Rajalaxo. Där är Per Karlsson. Obolo i närkampen med Sölvi Ottesen. Marcus Johannesson mot Lance Davids till. Jagad utav målskytten i AIK Mendes. Frispark i Djurgården. Att bli en lyftning från Enrico. Djurgården positionerar sig förstås med, som ni ser, många spelare just vid straffområdeskanten. Sölvut och sen och Koivas då inte minst. Närmaste djurgårdare var Mattias Jonsson, men det var alldeles för bra fart på den där Enrico-bollen. Skytte. Landsman då till Mendes. Enrico är brasilianare han också. Där är han. Allan Patrik Karlsson i ryggen. Johannesson blir lite stressad mot Ivan Obolo. Johannesson har Wahlström att tillgå som medel i den här situationen. Vad gör Wahlström då? Ja, men det är ändå ett tecken på att Djurgårdsförsvaret har förtroende i den här målvakten Oskar Wahlström. Annars sätter man inte tillbaka bollen där. Wahlström gör ingenting onödigt svårt. Utan tar det säkra före det osäkra, vilket ingen kan klandra honom för. Och så har han inte bjudit på någonting i varje fall. Det gjorde inte Fröjdfält heller, för han kallar tillbaka Patrik Karlsson på den där promenaden för att kasta bollen där den rätteligen lämnade spelplan. Tjernström. Även den där bollen egentligen var tänkt för. Andrej Komac bröt i alla fall. Här är Rajalaxo mot Kenny Pavey. Sen är Per Karlsson där som säker utpost för AIK. Rubart mot Lance Davids. Har vi sett den förut? Oj då. Oj, oj, oj då. Här var det cirkusartisteri på gång för matchens första hörna.
Ja, men det här är en viktig del för AIK att ha den här lilla trollgubben Rubart som tycker om de här derbyna och som vid de tillfällena just vågar på det här lilla extra som kan smitta av sig på andra och ge mod till dem att också våga mer även om det inte ser ut på det sättet utan i annan form. Så han är en energispridare. Herr Bystedt, AIK fotbollsordförande, har Magnus Uggla precis bakom sig. De glasögonen känner man igen. Som undrar, var är mina glasögon? De sitter på. Mendes med hörnan. Alla spelare nästan förutom den här killen Patrik Karlsson var inne i det där straffområdet. Djurgårdens defensiv. Det är ju så med Stockholmsderbyn att det lockar till intresse. Det är inte bara 33-34 kanske till och med då, 1000 åskådare utan det är ett populärt mål också för såväl artister som kungahus. Jonsson är där framme med pannan. Får en frispark med sig för en farlig spark från AIKs försvarare Per Karlsson. AIK-spelare som var utlånad till Åtvidaberg i fjol. Norling tyckte att han skulle få lite mer matchande där än vad fallet var hos. I allsvenska alternativet. André Komarts, nu blir det lyftning igen. Kanske annat för Mikael Dahlberg. Bra frispark, det där är riktigt bra och det är nästan 1-1. Vad nära när Sölvi Ottesen når högst med pannan. Och Örlund var alldeles fixerad där. Han hade inte en möjlighet att komma på den där bollen. Örlund vet ju inte vilket hörn den kommer. Blir det i det hörn han står i. Han kommer ifrån. Mycket bra kvalitet på bollen från Komarts. Löpningen in från Sölvi Ottesen. Eller om det är Koivas då som är den som har huvudet på bollen. Nära i vilket fall då. Ja, det var. Bra kvalitet på utsparken eller insparken från Örlund faktiskt. Georgic. Och det där är ju rörigt när Lance Davis skickar in bollen framför eget mål. Det har man inte tänkt att bli så där. Men Oskar Wallström reder ut situationen i alla fall. Jag tror inte Lance Davis hade tänkt att nicken skulle fara på det sättet den gjorde. Dahlberg i duell med Nils-Erik Johansson i AIK. Det kommer fler sådana vara säkra. Armdragning från Mats Rubart mot Enrico och Djurgården får frisparken. Ja, Fröjdfält lät det första läget. Spelet går vidare, men Komarts visar att det inte är lönt att spela vidare här, så fick han frisparka med sig korrekt. Förra lyftningen från Komarts hade hög kvalitet. Det här får fel skruv på sig för att bli motsvarande farlig. Då får man se det. Ja, verkligen. Sölvi Ottesen igen. Den här gången har han ju faktiskt läget att trycka ner den där nicken. Ja, det tycker jag faktiskt man ska kräva lite grann mer av Sölvi. Han är uppe högt nog för att få ner bollen. Han har fritt synfält och den ska in under ribban. För högt upp på gässan. Sölvi som är användbar offensivt med sitt starka huvudspel. Men också vid de här insparkarna från Daniel Örlund. Just där att han kan backa ner och hjälpa till på Ivan Obolo när bollarna kommer ut här. Mellan Per Karlsson och Ivan Obolo, ja. Mycket yta i AIK-försvaret och Sölvi Ottesen fick chansen att knoppa bollen. Frispark för AIK är det dömt. Sölvi har gjort ett mål i Djurgårdströjan. Det var den här säsongen förresten mot Halmstad bollklubb. Islänningen, 24-åringen. Viking är han från Vikingur på Island. Bojan Georgic ska slå den här frisparken. Det har varit en hel del av de här fasta situationerna i inledningen av matchen. Mest för Djurgården. Säkert undan nickat tidigt i straffområdet. Det var Jan Tauer. Lance Davids kommer få Kärnström emot sig och har valt det här alternativet då. Mattias Jonsson, närmaste djurgårdare för Per Karlssons nick. Kärnström vinner bollen. Det gör Lance Davids också. Och Kärnström igen. Dooley Johnson och Komarts som kommer in. Här skickar en liten tempoväxling från Dooley precis när Komarts sätter in sin tackling. Två snabba steg och så är axeln förbi. Och därmed honom, han och bollen också. Johannesson litar verkligen på Wallström när han håller inne pannan. Och låter bollen studsa ner till Wallström. Vi har inte sett så mycket av Dooley Johnson under den här knappa inledningskvarten. Nej, både AIK väljer att lägga en hel del längre bollar för att sedan bita fast andra bollar, vinna dem och
med andra ord inte riskerat för mycket uppspelsfasen. Julie Johnson som hamnade på rubrikerna. Eller i rubrikerna, eller rubriksättarnas famn när han togs ut av polisen för påstådd rattonykterhet. Den är väl inte utredd den frågan ännu, och så var han dessutom i rehabiliteringshänseende bortplockad från AIK-truppen under en vecka. Fröjdfält tycker att den här situationen ska ge frispark för AIK, och dessutom sa han till Marcus Johannesson. Ja, just för spelförstörelsen, för det var en snabb omställning på gång för AIK. Inte så mycket för frisparken som sådan, utan för att han förhindrar att spelet får gå vidare. Obolo och Bojan Djordjic. Kenny Pavey här ute mot Rajalaxo. Nu kommer Andrej Komarc in, slovenen, på mitten för Djurgården. Stenhård. Pavey ska kasta. Doug Johnson mot Komarc. Pavey har Mattias Jonsson emot sig. Och det blir inkast för Djurgården. Klassisk Mattias Jonsson derbytackling. Går ner djupt i knäna och sätter till ordentligt. 34 år har han blivit Mattias Jonsson. Som har en ansenlig erfarenhet. Han har snart spelat 200 allsvenska matcher förutom de proffsäventyren han var ute också på. I Brøndby Danmark inte minst i 5 säsonger, i Norwich i England dessutom. Julie Johnson lyckas hålla den där bollen i spel. Oskar Wahlström, den där studsar ju far en del, och Wahlström blir stressad av Daniel Mendes, matchens enda målskytt. Och då är det AIKs tur att få ett inkast. Ja, det är rätt av Mendes att sätta press, för det är inte lätt att vara målvakt med den här lilla ojämna gräsmattan som gör målvakterna tveksamma när bollen närmar sig. Patrik Karlsson är på den här utflykten med hjälp av Mats Rubart, stoppat av Enrico. Det är 2 svarttröjare för Enrico allra närmast innan Ottesen kommer för att hjälpa till, och då är det blåst frispark. Nej, låt spelet gå vidare, säger Fröjdfält. Ni har bollen. Djurgården har den, ja. Per Karlsson först på en ganska svår långboll från Djurgårdslaget. Lance Davids i den närkampen, och igen mot Nils-Erik Johansson. Den är elak. Och den var inte snygg. Jag vet från inte Lance den... Davids. Det är mycket möjligt att Nils Johansson väljer att förstärka det här, men satsningen sen som den är från Lance Davis, och han kan vara lite opolerad emellanåt. Den var inte speciellt vacker. Ja, du ser det. Han träffar ju med det benet som var minst farligt i situationen, om vi säger så. Inte med vänsterbenet som var högt uppe, utan med släpande benet höger. Ja, och det var nog inte så avsiktligt i sig, tror jag. Viktig insats av Fröjdfält är att välja kort eller inte, att välja kommunikation i den här situationen. Och det vet jag att Fröjdfält är väldigt uppskattad bland spelarna, just för att han kan ta och prata med dem på ett bra sätt. AIK får frispark sen Kärnström hållit fast i första situationen, och då kommer kortet för spelförståelse. Spelförstörelse, förlåt. Såg ni Komars reaktion? Han klappar lite på Fröjdfält. Han menar på att han förstod kortet. Ja. Frispark för AIK. Andra varningen den här säsongen för Andrej Komars. Fröjdfält som ju var huvudrollsinnehavare i Europa-fotbollen när han dömde Liverpool och Arsenal i Champions League. Det var väl någon sån liten dragning, armdragning, som han då lät passera. Bojan Djordjic. Avståndet var ju 29 meter och avslutet var en bit ovanför. Rätt risigt. Ja. Inte värt att kommentera dess mer, tänkte jag. Mitt i de andra halvlekarna, ska ni veta, när det gäller de andra matcherna. Mitt i de andra halvlekarna. Utom AIK Djurgården då, förstås. Där vi ju inte ens är mitt inne i den första ännu. Frispark för Djurgården. Sen den här killen Sölvi Ottesen blivit attackerad av Kärnström. Ja, Ottesen är ju inte den kanske som är bekvämast med bollen. Och där hade Martin Andersson, som är Enköping-förvärvet, som har gjort en bra allsvensk
inledning varit ett alternativ, men jag tror just uppspelen mot Obolo är så viktiga för Djurgården att försöka skärma av den anledningen, och kampdelen som Sölvi Ottosen har i sitt spel så var han att föredra. Bollen har varit utanför sidlinjen när Andrej Komarts och Jan Tauer där samarbetade. Det här är i och för sig vackert gjort av Komarts. Enrico, Patrik Karlsson läser situationen, Enrico tillbaks. Men Karlsson har bollen och Mats Rubart springer. Han är långt före Lance Davids. Ivan Obolo och Mendes är med i straffområdet. Georgic kommer också. Lite grann synd för AIKs del att inte Obolo och Mendes delar upp sina löpningar. Och Jan Tauer hade ingenting emot att springa in i Bojan Georgic när bollen hade passerat förbi. En liten markering. Det är det som kallas för överlånga inlägg. Man har inte en AIK i närheten av att komma åt den där bollen. En fin möjlighet i kontringsläget var det. Det här är Bojan Georgic som fick ont i den där situationen mot Jan Tauer. Raja Laxo. Mendes emot honom. Mendes får gå ner och ta över Georgics position till höger på mittfältet då för en stund. Medan Bojan Georgic får behandling. Tony Koivasto och Jan Tauer som hade kollisionen med Georgic alldeles nyss. Raja Laxo, tänkt för Mattias Jonsson. Han tar hjälp av Enrico, men då läser Patrik Karlsson den situationen och så är det AIK som försöker kontra. Julie Johnson. Patrik Karlsson som har haft mycket boll i den här första halvleken, det får ni hålla med om. Ja, återigen Lance Davids. Nytt kort och Lance Davids fick en tillsägelse förra gången och får ett gult kort den här gången i den 22:a minuten. Ja, han är en spelare som ska passa sig lite grann, för det är just allt eller inget när han går in i duellerna. Och kommer han då in lite grann sent så blir det lätt en grov tackling, om man säger så. Att då efter 20 minuter ha ett kort är inte riktigt vad Davids vill. Frågan är om Bojan Georgic kan komma tillbaka. Såg ni att Daniel Tjernström och Lance Davids en god bit efter situationen var över och domaren utdelat sitt gula kort, hade fortsatta diskussioner och kom överens om hur det var med den där bedömningen. Tauer är resolut när han går in mot Kenny Pavey och så tacklar han till efter det att bollen gått död, och Stefan Wittberg från Märsta dyker upp där som assisterande domare och Föjtfeldt får gå in och samtala med Tauer och Kenny Pavey. Ja, det är Tauer uppenbarligen på derbyhumör, eller hur vi nu ska säga det, och ge lite grann små knuffar efter spelet har låts av där in på Pavey. Och med Wittberg där också. Och ja, Wittberg och komma in och visa sin närvaro och inte bara lämna allt ansvar till Fröjdfält. Som samtalade med spelarna utan att dela ut några kort, Mendes. Lite småfarligt det där för Oskar Wahlström, men han behärskade situationen. Georgic håller fortfarande på vid sidan med några försök till att komma igång med sin löpning igen efter smällen mot just Jan Tauer. Aj, derby gäller att inte känna efter för mycket utan ut och köra. Dahlberg mot Nils-Erik Johansson. Raja Laxo på kort alternativ, Mattias Jonsson på ett längre, hörna dömt. Det är Djurgårdens första hörna sedan Nils-Erik Johansson haft bollen över sidlinjen. Och då kommer Georgic med i spelet igen. Ett 1 i hörnor när Djurgården slår den här. Minst sagt trångt där inne vid mållinjen. Örlund hittar en väg ur. Ja, det är starkt av Örlund, för det är 4-5 djurgårdar inparkerade och därmed lika många AIK-are som gör det svårt för Örlund att komma ut, men det är en klockren boxning. Bra gjort, Daniel. Koivasto, Jonsson och Sölvi Ottosen. Och några djurgårdare nära Örlund. Lance Davids. Får tillbaka av Sebastian Raja Laxo. Och Djurgården fortsätter med sitt inkastande där borta. Sölvi Ottosen. Jag tar med en väldig fart, men Kenny Pavey var något snabbare. Eller så hade han kortare väg till bollen bara. Koivasto mot Obolo. AIKs boll.
Ja, det var nästan bra utdelning för Koivasto, för det var lite klumpigt. Han väntade in Obolo och sen när han satte upp bollen så blev det på block och hade mycket väl kunnat blivit till en farlig AIK-kontring. Det är tydligen så att Bojan Djordjic har problem i alla fall. AIK verkar speciellt värma bland avbytarna. Eller så är det något annat ytterligare som har hänt. Julie Johnson. Här för Ivan Obolo. Mendes går på djupet. Koivasto emellan. Ja, det är viktigt att att Mendes går i djupet de gånger Obolo möter. För då måste en av Djurgårdsbackarna, mittbackarna, falla ifrån. Lång mottagning från Mendes. Spelet går vidare när K-match faller. Djordjic mot Ivan Obolo. Till vänster finns Mats Rubart. Till höger Mendes. Mycket bra jobb från Daniel Mendes som är den som skapar AIK-attackens. Tidigt ledningsmål i AIK för matchen. Obolos anfallskompis Daniel Mendes. Det kommer den tredje minuten. Sen dess har vi noterat två varningar på Djurgården, K-match och Lance Davids. Varsin hörna för lagen. Och en rejäl farlighet. Gånger två egentligen ska vi säga. Två nickmöjligheter för Sölvi Ottosen i Djurgården. Mendes upp mot Marcus Johannesson. Lance Davids i lugn och ro. Dahlberg ska upp mot Nils-Erik Johansson. Obolo och Bojan Djordjic. Han sätter den där bollen för Tjernström mot Marcus Johannesson. Två av de absolut mest rutinerade aktörerna där nere. Tjernström har gjort över 300 allsvenska matcher. Marcus Johannesson nästan 300. Skiljer 20-talet mellan dem bara. Tjernström, Närking och Johannesson, göteborgare. Mendes. Ja, och snällt av Wittberg. Och det hade kunnat komma en flagga om Mendes, ja, kom på bollen. Jag tyckte att Mendes var ganska så nära den så att den borde ha kommit upp nästan. För han var metern offside när han stack iväg på sin löpning. K-match. Mattias Jonsson mot Per Karlsson och så kommer Raja Laxo också. Och Jonsson är där igen och Karlsson blir påsprungen av Jonsson. Och domare Fröjdfält har blåst frispark för AIK. Lugna ner dig, säger Fröjdfält till Mattias Jonsson då. Efter den här situationen. Det var snyggt av Jonsson att gå fram i varje fall till Per Karlsson. Och jag tycker vi om att se. En bit från Lindholm och Jonsson så var Mattias, alltså Sigge Jonsson, så var Mattias Jonsson framme hos Per Karlsson. Lite grann var det signalen Fröjdfält ville ge också, ja, då att komma överens. Örlund med en ganska dålig spark. Dålig passningsspel av Djurgården och andra sidan. Djordjic, han har två djurgårdare emot sig. Allt närkampande hamnar till sist hos Enrico mot Patrik Karlsson. Och så är det Mats Rubart. Dahlberg mot Tjernström. Patrik Karlsson, Dougie Johnson har många blåränder runt sig. Raja Laxo blir av med bollen mot Johnson. Och Djordjic med för Raja Laxo. Den unga kampen, eller åtminstone två spelare som umgås med utropstecken runt sig. Kortpassningsspel av AIK, Ivan Obolo. Koivasto en bit ifrån, vågar inte riktigt gå på Obolo. Inspelet är tänkt för Mendes, Marcus Johannesson. Att du måste säga att jag tycker att AIK, och det är nästan lite överraskad om faktiskt, AIKs mittfält känns som lite kreativare när väl bollen kommer ner. Djurgården kämpar och kämpar men har väldigt svårt att åstadkomma någonting från sitt mittfält. Dougie Johnson får tillbaka den där bollen. Dougie Johnson förbi Wahlström. Inte via Wahlström. Inspark Djurgården. Det ser nästan ut som den touchade fingrarna på Wahlström. Men här har vi återigen ett bevis just på initiativrika och modigare AIK-mittfält som vågar
vågar testa på. Jag tycker både Raja Laxo och Enrico har blivit fullständigt bortraderade av sina respektive ytterbackar. Kenny Pavey och Patrik Karlsson som vågar kliva fram på dem tidigt, vilket gör att de aldrig hinner bli så att säga rättvända med bollen. Och därmed så försvinner en hel del av Djurgårds mittfältet. Det var just Pavey före Sebastian Raja Laxo, Jan Tauer, Enrico mot Daniel Tjernström. AIK har bollen. Dooley Johnson och här Patrik Karlsson. Rubart håller inte bredd till vänster den här gången och då söker Karlsson den här lösningen. Bojan Djordjic. Och han vill ha Kenny Pavey fram mot Tauer. Vad händer nu? Tauer blir tacklad sent av Pavey utanför sidlinjen och Kenny Pavey får ett gult kort. Där ligger Tauer. Pavey är varnad. Och Marcus Johannesson är jättearg. Och Fröjdfält vill nog säga åt Kenny Pavey att det där var inget snyggt och du ska nog vara glad att det här bara är gult. Alltså bollen är ju mer eller mindre utanför planen när Kenny Pavey går in i sin tackling och Jan Tauer vill att Pavey ska tackla. Och Pavey vill såklart ge igen för lilla knuffen senast och det tycker jag du ska strunta i, Kenny, för det finns ingenting att vinna på den duellen. Onödigt gult kort och Tauer lyckades med sin... kallar man det. Man provocerar fram en reaktion. Tauer och Wittberg hade i alla fall uppenbarligen ett utbyte som gav leenden. Sigge Jonsson står mest och funderar. Klar för spel igen i både Tauer och matchen. Pavey för Nils-Erik Johansson. Toni Koivasto mot Obolo. En jämn kamp, fördel för finländaren. Patrik Karlsson vinner sen. Obolo arbetar över en stor yta. Mats Rubart ville ha en hands, fick inte det. Per Karlsson. Det var en rensande boll det där. Tjernström för Patrik Karlsson. Fröjdfält är fortfarande i samtal med Mats Rubart om den där handsituationen och Fröjdfält menar på att det var ingenting. Mendes samarbetar med Ivan Obolo och Koivasto in emellan. Kommer Rubart igen som har varit hyfsat pigg i den här första halvleken. Bojan Djordjic, rättvänd. Det här är farligt och det är inte offside på Mendes. Däremot är det offside på Mats Rubart. Det är inte mål. Ja, Wittberg är direkt uppe med flaggan. Rubart vinner fördel av att ligga nedanför offside-linjen. Och då spelar det ingen roll att touchen kommer från en djurgårdare. Den som avsändare för bollen är Mendes. Rubart offside. Korrekt gjort och bra av Wittberg. Och då har det uppenbarligen hänt någonting som gör att Peter Fröjdfält har tagit matchbollen och beger sig ut till sidlinjen. Ja, då antar man ju att det är något som har kastats in. Och han pratar där med en av de säkerhetsansvariga hos AIK. Ja, det är fruktansvärt onödigt. Och Wittberg står och pratar med Patrik Karlsson, det är möjligtvis om offside. Men det är alltså så när det gäller offside-bedömningen, den är klar här. Därför att en touch är inte att bollen kommer från en djurgårdare, eller från försvarande lag i det här fallet djurgården. Utan det är, precis som du säger Jens, Mendes som är avsändare av bollen, den touchar en djurgårdare, då är det bestraffningsbart för offside. Vilket Rubart var med 2,5-3 meter nästan i den situationen. Här har ni situationen igen. Där kommer in någonting ja, som kastas. Det är, en plastmugg som det tycks. Vi ska säga det när det gäller säkerheten på arenorna runt de här Stockholmsderbyna att Kanal Plus har tagit bort sin bemanning av kameramän och ljudansvariga på kortsidorna. Och det är av säkerhetsskäl. Det kan drabba delar av bildproduktionen men vi gör förstås vårt bästa. Genom bildproducent Johan Spindels försorg och ger derbystämningen. Inget mål och varning till Djurgårdspubliken för den där inkastade föremålet. Det är Djurgårdens sida nämligen där nere här, den södra på Råsund. Då har vi nog en stopptidsdel på det där på 1,5 minut kanske. Jag tror Nora som finns där nere kan berätta för oss vad Peter Fröjdfält sa. Nora?
Ja, det är ju så att det har kommit in plastglas på planen. Och det han har sagt är att händer en gång till, då bryter han matchen. Tack Nora som stod och hörde precis vad Fröjdfeldt sa. Georgic, häng för Mendes. En knuff i ryggen tycker AIK, men Fröjdfeldt låter spelet gå vidare. Kontringsmöjlighet för Djurgården möjligen. Enrico, en offside-springande Mattias Jonsson, orsakar signalen. Fröjdfeldt stod ganska bra placerad vid den situationen. Han blir en huvudperson, Peter Fröjdfeldt, och har mycket att stå i och klarar sig så här långt. Jag tycker han klarar sig mycket bra hittills. Jonsson utan balans. Nils-Erik Johansson på en yta där det inte finns någon. Det är bara viktigt att den markering som Fröjdfeldt gör, att den också noggrant kommuniceras ut till publiken. Mendes i den där situationen mot Marcus Johannesson. Jag tycker inte det är någonting. Visst kommer Johannesson upp i ryggen på Mendes, men det är Mendes som förstärker. Och det stod som sagt var Fröjdfeldt nära till hands för att se. Jag tycker båda lagen har två spelare som är lite grann nycklar. Dahlberg pratade Pelle Blom om innan matchen för Djurgården. Ivan Obolo för AIK. De har ungefär samma typ av roll och är viktig i uppspelsfasen för att liksom kunna bita fast bollen högt uppe och därifrån kunna skapa ett spel. Det har Obolo lyckats mycket, mycket bättre än vad Dahlberg har gjort så här långt i matchen. Och är en av anledningarna till att jag tycker AIK känns hittills som det lag som har presterat bättre under första halvlek. Örlund. Dahlberg där är mot Kärnström och sen kommer Dooley Johnson med en teknisk manöver. Obolo jagar mellan Lance Davis och Marcus Johannesson. André Komar står till Koivas, står ta hand om bollen nu för Jan Tauer. Då kommer Bojan Georgic sättande. Tauer är säker. Georgic är tillbaka. Tänk för Mattias Jonsson i den där bollen. Mikael Dahlberg kommer rättvänd. Fortfarande Mikael Dahlberg. Tänk för Sebastian Rajalaxo, men Kenny Päivi är före. Djurgårdspubliken vill ha en signal. Här har, det här är precis det spel som Djurgården vill ha, där man nyttjar Dahlberg som bäst. Mattias Jonsson trycker tillbaka backlinjen. Dahlberg släpar där bakom. Antingen kan han få bollen direkt, eller i det här fallet från Mattias Jonsson, och så starta spel och få utnyttja Rajalaxo och Enrico som skär in. Kortpassningsrull igen från AIK. Georgic på liten yta. Inkastet går till Svartklätt. Vacker teknik förbi Mattias Jonsson, men sen stängdes ytan för vidare framfart av den här killen, Rajalax. Kenny Päivi med centimeterna på sin sida. Bollen var aldrig ute. Djurgården får spela vidare på den där K-match. Enrico Sölvi Ottesen, och där ute med fart Lance Davids mot Mats Rubart. Båda spelarna vill ha bollen, den går till Djurgården. Enrico. Nils-Erik Johansson når inte den där. K-match! Och Mattias Jonsson fanns tillgänglig. Kärnström mot Sölvi Ottesen. Dooley Johnson på armen hos Enrico. Då är det blåst. Väl snabbt slagen frispark. Den ska gå om där Fröjdfeldt står. Erik Johansson, Mats Rubart. Nu möter han Enrico som första alternativ för Djurgården. Kärnström, Tauer undan. Kenny Päivi är långt ner till närmaste djurgårdare. Det är Mattias Jonsson som kommer farandes. Koivas då. Patrik Karlsson. De gör det bra. AIK som vinner de här andra bollarna, och vilket gör att de får av en attack två och tre attacker. Spela vidare, säger domaren. Det här kommer Enrico med fart. Per Karlsson i AIK är i sista stund emellan. Han gör sig illa i den situationen också. Karlsson. Det är en klockren brytning från Per Karlssons sida. Men jag undrar om han blir trampad av Enrico. Här har vi Karlsson. Tacklingen var i varje fall ett mästerverk. Ja, det var en oerhört vass brytning. Enrico är på väg att bli fri. Det är ju gränsande målchansutvisning om han träffar fel här, Per Karlsson. Titta där.
Ja, mycket, mycket fin brytning från Per Karlsson som har varit bra första halvleken. Det ser ut som att han tar sig åt vaden till. Det är allt för bra ut det där för AIKs del. Han går på väg in. Här tycker jag ett tillfälle. Det kommer säkert att bli någon halvminuts avbrott och snacka ihop sig lite grann. Det var Enrico som hade läget. Ja. Per Karlsson, AIK-backen som ligger ner nu och väntar på resans upp med stor möda. Karlsson, han är fostrad i Vasalund. Stadsdel här i Solna. 22 år gammal, har varit i AIK sedan 1998. Han kom till klubben som 12-åring. U21-landslagsman är han och är rutinerad från junior- och pojklandslag. Men nu har han alldeles uppenbarligen rejält ont. Och här är förklaringen till det. Enrico med fart, Per Karlsson innanför honom. Där är brytningen. Och det händer någonting med hans vänstra vad som tycks utav de reprisbilderna. Karlsson får behandling utanför. AIK är en man kort under den tiden. Och Daniel Arnefjord finns ju som ett naturligt alternativ till den mittbacksplatsen. Men just nu är det Daniel Kärnström som har fått gå ner och spela tillsammans med Nisse Johansson. Per Karlsson kommer tillbaks igen, inspringandes, så är han redo för spel igen uppenbarligen. Kan de samla på oss i stopptiden 3 minuter i alla fall från den här första halvleken, och jag kanske inte ens stoppar med det. Tower, skickligt förbi Georgic, Koivasto, lite stressad, han kunde inte nå Marcus Johannesson, och då får lösningen komma via Oskar Wahlström istället, och då kommer hoppet för Ivan Obolo. Ja, det tycker jag faktiskt inte. Det är ett ansvar som inte Koivasto ska lämna över till Wahlström. För Wahlström har liksom 15 meter fram till Obolo och hamnar han direkt under press. Som mittback sökte upp spelet. Det fanns gott om tid för Koivasto att söka ett bra alternativ. AIK vinner boll högt upp igen. Men Rybarts passning är borta. Sen Sölvi Ottesen kom emellan. Men han i sin tur har gett bollen till den här killen, Patrik Karlsson. Obolo med skicklighet med hjälp av Mats Rybart för en AIK-möjlighet. Patrik Karlsson backen i den här positionen. Sebastian Rajalaxo får komma långt ner på egen planhalva för att vara med i spelet i den här första halvleken. John Tower. Tänk för Mattias Jonsson. Han vinner också mot Per Karlsson som klättrade Jonsson i ryggen. På match. Mot Dooley Johnson där ute i Lance Davids. Men det tar tiden där bollen landar. Davids möter Daniel Kärnström efter en stund. Har Enrico med sig. Davids fortsätter på kanten. Enrico får tillbaks mot Patrik Karlsson. I hörna det han vill ha där, Enrico. Svaret är inspark. Det var förstås inte hans vilja, men det var resultatet. Skytten Daniel Mendes väntar på att Örlund ska sätta spel på bollen. Karlsson i den där närkampen mot Mattias Jonsson som har varit i några tidigare. Rajalaxo mot Kenny Pavey, de har också varit i några stycken. Får hjälp av John Tower mot Bojan Georgic. Deras kamp slutar hos Rajalaxo. Sebastian Rajalaxo med bollen, inte under riktig kontroll. Och Dooley Johnson höll undan den här gången. Marcus Johannesson tänkt för Enrico. Felvänd. Får hjälp av Lance David som har Ivan Obolo emot sig. Där Sölvi Ottesen och så Davids igen för André Komarts som har många svarttröjade runt sig. Tony Koivasto. Sölvi Ottesen fanns som ett alternativ, men det kommer många AIK-spelare runt Ottesen. Kärnström ville ha en frispark, men Djurgården har bollen. Sebastian Rajalaxo där borta nu. Ottesen inte riktigt vän med bollen eller möjligen underlaget. Lance Davids. Via Enrico för Sölvi Ottesen. Det är Djurgårds rull nu. André Komarts låter bollen passera. Det är John Tower som når den. Flera djurgårdare i straffområdet. Towers inspel. Mot Mikael Dahlberg. Det är en mycket bra manöver. Örlund snabb ut. Djurgården vill ha straffspark. Spela vidare, säger Fröfeldt. Hört svårstoppad här, Dahlberg. Nej, det är en fin mottagning, men lite för lång. Den glider meterna ifrån och då... Med Nisse Johansson hängandes på sig, men ändå inom lagens gränser tycker jag faktiskt. Så han inte Dahlberg fram på sin egen boll.
Slutminut i den första halvleken med några stopptidsminuter att hämta. Tjärnström tappade mot Enrico som gjorde ett starkt defensivarbete för Djurgården. Från David Sotesen här nu Marcus Johannesson jagad av Obolo. Och då slutade så här. Så kan få lite yta på det där möjligen. Mattias Jonsson öppnar på ett mycket intelligent vis för Jan Tauer som möter Kenny Pavey. Tauer med högern, det brukar inte vara lika farligt, men den där skarven hamnar ju ändå med en Djurgårdsmöjlighet. Och Örlund hinner ut framför Dahlberg den här gången i absolut sista ögonblicket. Ja, det är nära att den nedtagningen hamnar på någon AIK-arm där. Så nästan ut som det, i vilket fall som helst, studsar den ifrån Dahlberg återigen. Stopptidsminuterna när offsiden kommer, ser ni? Det stannade vid 2 stopptids. Minutes. Ja, man ska få se den där en gång till. Där har du armen hos Patrik Karlsson, ja. Och det gör ju faktiskt att inte bara att den rör armen utan att den dessutom studsar ifrån Dahlberg i den situationen. Inte så tydlig, men hade kunnat vara någonting. Det var assisterande domare Henrik Andrén som var den som var närmast till att se. Per Karlsson är snabbare än Mattias Jonsson, men det kan bli hörna utav det där. Och då tar Djurgården, när det är minuten kvar utav den första halvleken, fram sin andra hörna i matchen. Andrej Komac ska slå den. Och det var mycket folk på mållinjen förra gången. Det är inte bara Tony Koivas utan många Djurgårdskamrater som finns där inne. Bollen lever i straffområdet. Viktig undan nick från första ytan av Daniel Tjärnström. Mycket mer Djurgården mot slutet av den här halvleken. Ottesen. Pavey nickar undan den. Hans tycker Djurgårdarna och så får AIK inkastet. Och Freitfeldt tycker inte att det var mycket att diskutera om det där som ni ser. Strax slut på första halvlek. 1-0 AIK. Ja, en halvlek som till första halvtimmen var väldigt mycket kamp och inte så mycket spel. Jag tycker AIK är det lag som har lyckats mest och tack vare att man har via den här mannen Obolo kunnat få kontroll på bollen högre upp i planen och därmed få användning av sitt mittfält. Djurgården har kämpat och slitit och via fasta situationer kommit till ett par chanser men inte något vidare värst spel. 1-0 till AIK efter den första halvleken sen Daniel Mendes gjort sitt första mål det här allsvenska spelåret bakom Oskar Wallström. Från den tredje minuten, AIK leder. Och här har vi målet, Daniel Mendes helomvändning och en kanonstart för AIK i den här matchen. Och AIK var ju länge det bättre laget, men Djurgården kom starkt på slutet. Ja, de la in ett litet tryck och började pumpa lite längre bollar och satsa på lite på kraft här på slutet. Och AIK kanske börjar fundera lite på pausen och skönt att få komma in lite här och vila upp sig. För AIK gör en mycket, mycket bra första halvlek måste jag säga. Jag återkommer till vissa detaljer. Resultat, Gais Gävle 2-0 i slutet av andra halvlek i detta. Malmö, Norrköping 2-1. Sundsvall, Trelleborg numera 2-2. Örebro, Halmstad fortfarande 0-1. Och här efter den första halvleken 1-0. Målskytten bredvid Nora Strandberg. Alldeles riktigt. Matchens enda mål. Det var tidigt. Vad betyder det för matchen? Det betyder mycket. Det är alltid bra att vara första mål. Men vi vet att derby är en svårt match. Vi måste fortsätta kämpa hårt för att vinna. Hur ser du på den första halvleken? Ja, jag tycker det var bra. Vi gjorde bra halvlek. Vi kontrollerade hela halvlek. Men som jag sagt, vi måste fortsätta. Vad behöver ni göra för att hålla i det? Jag måste kämpa på allt. Första spelare som ser bollen, det kommer direkt till bollen. Det är det. Jättebra, tack. Så, in i omklädningsrummet och vila lite inför den andra halvleken. Sölvi Ottesson har vi också med oss. Hej, borde du gjort mål? Ja, självklart. Andra situationen så skulle jag sätta på målet. Men det var någon ljus som blindade mig så jag kunde inte sätta i målet. Var det så alltså? Nej, jag vet inte. Nej, det var dåligt av mig. Jag skulle sätta dem på målet. Men...
det är någonting som förstört mig. Varför ligger ni under, som du säger? Vi har kanske ett stort plats mellan backlinje och mittfältet. Jag vet inte om backlinjen måste våga stå högre upp eller vi backar lite mer ner. Men det känns som vi måste få mer tajtare spel. Alltså vi måste vara mer kompakta. Då vet du vad ni ska ändra på? Va? Då vet du vad ni ska ändra på till den andra nu? Ja, ja, det är klart. Vi måste jobba på det. Jättebra. Tack så hemskt mycket. Ja, spelarna går in för pausvilan. Tack så mycket. Ja, strax ska vi få analyser av Pelle Blom och Jens Fjällström. 1-0 till AIK efter halvlek nummer 1. Stor glädje i AIK-lägret naturligtvis efter Daniel Mendes viktiga 1-0-mål i den tredje matchminuten. Vår konditionsstarkaste medarbetare Jens Fjällström har tagit sig hit. Jens, vad tycker du om den första halvleken? Jag tycker Sölvi Ottosen faktiskt var ganska så klok i sin analys. Jag tycker som att Åbol och Dahlberg, de är lite grann nycklar för anfallsspelet för att få fast bollen en bit upp och få liksom kvalitet på sina anfall. Åbol har mer plats av anledningen av att när Mendes löper så faller Djurgårdsbacklinjen ner lite grann för mycket för min smak. Om man tittar på hur AIK-backlinjen arbetar i det fallet så är de ofta lite fräckare. De ställer Mattias Jonsson offside när han ger sig iväg på såna här toklöpningar och därmed så kan de hålla sitt lag lite grann kompaktare. AIK var ju det något bättre laget i den första halvleken. Vad har du fästa vid i den första halvleken? Jag vill följa upp lite vad jag pratade innan matchen. Jag pratade lite om AIKs misstag ibland när de försöker bygga upp spelet ifrån deras backlinje så att säga. Och i den här matchen finns det två saker. Det ena är ju att Djurgården försöker sätta hög press, men även när de inte gör det så spelar AIK ett lite enklare spel. Man tar inte de riskerna tycker jag i den här matchen som man har gjort tidigare. Man rullar inte lika mycket där. Nej, Ola pratade lite, jag vet inte exakta orden, men han pratade lite om, jag tror det var vildare och friare spel, alltså mer attack. Och jag tycker att här är, i det här fallet som jag plockar fram så är visserligen Djurgårdsspelarna uppe och pressar rätt högt. Men det finns inga risk utan det är ett tillslag från Nils-Erik Johansson i det här läget. Daniel Tjernström ett tillslag upp och där kan de börja spela med en fin kombination som i slutändan här leder fram till en bra chans. Det är väl Rubarts offside-mål här i slutändan som kommer fram. Och det där tycker jag man såg under hela halvleken egentligen att de har ett enklare, rakare spel. De försöker inte med några konstigheter här. En annan sak som jag också tänkte på. Det var i inledningen av matchen. Bojan Djordjic, det ena var ju målet, men de här inläggen som kommer här var väldigt effektiva till en början. Han gick in i planen, använde sin vänsterfot. Det var Rubart direkt i början. Sen var det Sörtan Obolo gånger en. I det här fallet så blir det ingenting. Och en tredje situation är ju målet som jag trodde vi också skulle få se här. Men, ja, det var ett likadant inlägg det också. Ja, det kommer en likadan boll inifrån Bojan där också. Och i det fallet så har AIK-spelare som Mendes då, som kommer helt rätt och gör det väldigt vackert i det här fallet. Så det här var väldigt effektivt i början av matchen. Sen så avtog det lite, men Bojan hade ytterligare en boll in där Mendes kunde in i straffområdet. Det var en liten halvstraffsituation där. Så. Det här hänger kvar som en gammal grej som man alltid använt sig mot Djurgården när de spelar 4-3-3. Då fick ju den bortre ytterbacken så att säga lite hjälp från sin mittfältare. Så då har man alltid spelat mot Djurgården och det är som att den ligger kvar. Och med Obol och styrka när han drar sig bak mot den här bakrytan så har de ju väldigt mycket att vinna på det, AIK, verkligen. Mm. Du har också plockat fram en sekvens ur den första halvleken. Egentligen så tyckte jag det var ett riktigt bra spelmässigt Djurgårdsanfall. Och det var just när man fick Dahlberg rättvänd och som kunde sätta sedan djupledslöpande mittfältare i spel. Och förhoppningsvis så har vi någon sån grej som rullar igång här. Tauer är det som sätter upp på Jonsson, tillbaka till rättvänd. Och här har man Enrico ute till höger och man har Raja Laxo som kommer från vänster. Det är de lägena man har vill åt. Men AIK har inte bjudit på den här ytan i första halvlek. De har skött sitt försvarsspel, får vi lov att säga, riktigt, riktigt bra i den här situationen, eller under den här halvleken. Och leder med inte någon stor marginal, men är det något lag som ska leda så är det definitivt AIK tycker jag. Ja, det är intressant. Ändå var det ju väldigt farligt här när Sölvi Ottosen kom fram två gånger om i inledningen på fasta situationer. Och egentligen borde ha gjort mål andra gången. Absolut, det var ett riktigt bra läge. Den ska han hålla under ribban. Men jag tycker det finns en poäng lite grann i det här just att när AIK kommer upp på offensiva, så kallar det tredjedel lite drygt.
då har man ett väldigt mod. Alltså, vi krånglar inte till så mycket där nere, men när vi kommer dit upp, då ska vi vara modiga. Och det är det modet man vill se i ett derby, och det är mod som behövs i ett derby. Och det tycker jag Djurgården saknar lite grann. Ja, det fanns ju en situation mitt i halvleken någonstans där man kan kalla, apropå derby, det var fem eller sex, eller till och med sju närkamper efter varandra. Pang, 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 pang. Och då satt man och tänkte, det här är derby. Inte så vackert spel alla gånger, men ändå, det liksom ger någonting i alla fall i det läget. Tack så mycket, och så får Vi har det Jens, till och med här. Ja, här har vi den där situationen. Och här tycker jag, det är inte vackert, men på något sätt så är det kul och skönt att se i alla fall. Och det här är det som vi brukar prata om, hettan i ett fotbollsderby i Stockholm. Annars har det varit ganska välspelat och snällt derby än så länge. Vi återkommer naturligtvis med den andra halvleken och skickar iväg vår löpare Jens Fjällström till kommentatorsposition igen. Enda målet alltså gjort av Daniel Mendes i den tredje minuten. Det står 1-0 till AIK. Mycket välkomna till Råsunda fotbollsstadion igen. Den andra halvleken närmar sig med stormsteg. Det här var vad som hände i den första. Det bästa av det som hände under de första 45 minuterna. Vi hade inlägg av Bojan Djordjic, Ivan Obolo, Daniel Mendes, 1-0 till AIK, tredje minuten. Ja, mycket vacker vändning av Mendes. Det är hög klass faktiskt på det där målet. Och där måste man vara väldigt kvick, men stå med ryggen mot målet och lyckas ändå vrida runt och slå den, det är bra. Och så var det Sölvi Ottesen gånger två, första gången där. Ja, det är lite mer det här, bara att man försöker få en liten touch på bollen, och sådana situationer har vi sett många gånger att bollen går in i mål. Och andra gången här. Och som man säger själv, där ska han ju sätta bollen, det där är en kanonchans. Det där kan inte bli så mycket bättre läge naturligtvis, och det där ska vara mål. Det är han förstås väldigt, väldigt besviken över, och ja, han såg även besviken ut, men han blev intervjuad. Djurgårdens bästa målchans i den första halvleken som statistiskt såg ut så här. Ja, inte mycket avslut på mål, men det känns hett framför mål i alla fall, tycker jag. Det har varit många lite såna här små kalabalik situationer. Och som sagt var en ganska välspelad första halvlek. Du visade den där sekvensen med alla närkamperna, annars var det inte så mycket av den varan. Några varningar blev ju. Ja, det var ju, alltså, jag tror att Jens var lite inne på det under matchen. Det var ett antal olika dueller på vissa. Det var Päivi, Tauer, det var Raja Laxo där, och också lite mot Päivi där. Och det small emellanåt. Men visst, det var vackert spel också. Framförallt AIK, när man väl kom upp på Djurgårdens planhalva, så hade de ett ganska bra kantspel många gånger. De hade fina kombinationer, uppspel, tillbakaspel, djupledsspel och bra rörlighet. Så att jag tycker att AIK har gjort en, om vi tänker på tillbaka hur det har sett ut, en mycket, mycket bra halvlek. Och de ska vara nöjda över den första, även om det blir lite Djurgårdsmöjligheter här i slutet. Ja, på slutet verkade det som de trampade ner gasen i botten, eller som om AIK möjligen började försvara ledningen i slutminuterna. Kan det vara någonting som Djurgården tar med sig in till den andra halvleken? Ja, det tror jag nog att de har en känsla. Frågan är om de kommer att fortsätta. För det kändes lite som att de vill använda tyngden och börja pumpa lite grann så att man kan flytta upp och börja starta anfall på AIKs plan här, precis som AIK var så lyckade med. Och det gjorde man där på slutet. Men om det beror på att AIK var lite försiktig eller om det bara var en slump, det är svårt att säga. Det vi kan se är ju att här, när vi går in till andra halvlek, om Djurgården då har korrigera och fortsätter ifrån de positionerna så att säga. Vi har några derbydebutanter. Vi har Oskar Wahlström i Djurgårdsmålet som naturligtvis fick en mardrömsstart. Och så har vi Raja Laxo som inte riktigt har kommit in i matchen. Nej, Raja Laxo har pratat mycket om honom innan, och här har han blivit bortplockad helt och hållet. Och det är inte bara hans fel ska man komma ihåg också, utan det är ju det att AIK har varit väldigt aggressiva i sitt försvarsspel, och han har inte kommit till någonting. De har gått upp väldigt nära honom, och dessutom så har inte AIK eller Djurgårdens mittfält haft bollen så mycket heller, skulle säga, rättvända i bra positioner för att lugnt kunna lägga ut bollarna på honom heller. Så att det är liksom hela laget det handlar om, utan han måste få mer hjälp där och mer bollar och understöd. Spelarna på väg ut på plan bakom ryggen på oss, och Rickard Norling står vid Noras sida. Ja, visst är han det. Rickard, har ju noterat rätt om det stämmer att Bojan Djordjic inte spelar den andra halvleken? Nej, knät låser sig på något sätt, så att vi byter honom mot Jorge Hansen. Någon aning om hur allvarligt det kan vara?
Nej, jag vet inte. Han har haft lite problem med det några matcher tidigare, men nu kände han att det kändes inte bra. Vad betyder förändringen? Att vi får in en högerfotad spelare som är taktiskt väldigt skicklig. Vad har du sagt till spelarna i paus? Ja, några fasta situationer vi måste göra lite bättre och sen försöka få upp laget lite mer. Inte hamna in i Djurgårdens spel och slå vi också tidigt utan kunna hålla i bollen. Jättebra, tack så mycket. Alldeles strax, tack för den andra halvleken. Men vi har också Sigge Jonsson med oss. Sigge, några förändringar? Nej, inga ändringar. Bara att vi måste få bollen ner och börja våga spela. Sätta bollen in i boxen också. Det ser ut att det är farligt varje gång vi sätter bollen in i boxen. Men det viktigaste är att vi håller tempo högt för att vi kände att de börjar tröttna lite till slut i första halvlek. Är det något speciellt som du har tryckt på i omklädningsrummet att ni måste göra för att vända på det här? Ja, vi ska försöka flytta Sölvi upp lite grann och att André kommer mer i uppspelet på mittfältet och till att han är lite bättre bollskickligare. Så det vi får se. Tack så hemskt mycket, Sigge. Nu är det alltså dags för den andra halvleken här på Rosen. Så är det ett Råsunda som är i det närmaste utsålt. 33 kanske till och med över 34 000 åskådare när Djurgården sparkar av den andra halvleken. AIK leder alltså 1-0 efter den första. Och det ska bli spännande förstås att se hur Djurgården har resonerat under T-avbrottet för den här andra halvleken. Inhopparen i AIK heter alltså Jorge Anchen vad vi förstår. Även om de flesta i AIKs ledning säger Jorge Anchen. En kille från Uruguay, han är 27 år gammal och A-landslagsmeriterad. I och för sig blott och rakt med 6 A-kamper. Men det är bra mycket mer än vad många andra kommer till. Framförallt i Uruguay. Ja, med tanke på Sebastian Egorens succé i Hammarby så förstår jag att man även vänder blickar mot Uruguay. Och Jorge Anchen tar positionen för Bojan Djordjic där ute mot Jan Tauer just nu. Det vill säga på mittfältet till höger för AIK. Återigen Päivi, en ytterback som kliver framför Djurgårds yttermittfältarna och startar attack. Vilken fart! Kenny Päivi, han får möjligheten möjligtvis igen. När han sökte Daniel Mendes så landar alltihopa hos en boll för Jan Tauer och Djurgården i inkastform. Kenny Päivi på den utflykten. Han ville nå Mendes som gillade vad Päivi gjorde. Tidigt mål i den första halvleken, alltså den i tredje minuten matchens enda. Mendes 1-0 mål för AIK. På match. Och så var Raja Laxo där en stund innan Päivi får fram bollen till Jorge Anchen med sin första bollbehandling i form av det inlägget. Skadades ju på försäsongen. Rullade en hel del i offside-vinkat i träningsmatcherna för AIK och gjorde ett gott intryck då. Nu får han göra sin allsvenska debut. Jorge Anchen i derbysammanhang alltså. Såg rätt flåsig ut redan där. Rico vinner mot Tjernström. Dooley Johnson ser till att Patrik Karlsson har fått bollen. Ivan Obolo. André Komarts är en bit ifrån. Obolo har ganska mycket yta här ute. Dooley Johnson och Patrik Karlsson. André Komarts rensar framför fötterna på Mats Rubart. Tjernström och Patrik Karlsson. Den lyckades inte Enrico vinna. Karlsson kommer före Lance Davids. Men Djurgården vinner bollen. Mattias Jonsson. Här för Sebastian Raja Laxo. Han är jagad av Jorge Anchen. Det där är han bra, Raja Laxo. Djurgården har en 3-2 situation en stund. Men Nils-Erik Johansson petar undan bollen. Men varför tar den bollen hemåt, Komarts? Djurgården hade ju möjligheter att fortsätta nästan med samma kontring. Ja, de hade en jättefint kontringsläge. Och så helt plötsligt välja att gå bakåt när det finns 3 spelare att välja framåt. Och Johannesson fick ju rulla bollen ännu mera åt fel håll. Sölvi Ottesen, som hade 2 goda möjligheter i den första halvleken. Enrico Dahlberg går där ute. Sebastian Raja Laxo, bra Djurgårdsanfall på gång. Men ingen vidare vass
Sista touch där av Sebastian Rajalax och snabbt kast. Mikael Dahlberg mot Per Karlsson. Dahlberg mot Karlsson fortfarande. Kamp om bollen alltjämt. Jorge Angen för AIK. Gör att Ivan Obolo får sätta Marcus Johannesson under viss press. Vad gör Johannesson nu då? Inkast för Djurgården. Patrik Karlsson har fått ett ögonbryn som spruckit, vilket innebär att Karlsson får lämna. Det där måste sys. Det var nog djupt jack för att Patrik Karlsson måste sy, och AIK är nere på 10 man under den manövern. Och då måste omedelbart AIK göra en justering, om det är Kärna som går ner och spelar ytterback eller om det är Rubart som tar klivet ner. Rubart är den som, efter att ha tittat lite grann på Norling i varje fall, verkar vara den som tar uppdraget. Norlings teckenspråk gick nog inte att ta miste på. Han har gått ut för att sy. Därför måste du ta över vänsterbackspositionen. Det var signalen till Rubart Korsjant. Ja, det var ett sätt att presentera sig på. Ja. Intensivt i öppningen av den andra halvleken. AIK just nu alltså 10 man under det att Patrik Karlsson får sitt vänstra ögonbryn jämsytt. Jan Tauer. Ska inte tampas någon mer alltså med Bojan Djordjic som skadad utgår här i paus. Alldeles nyss Jorge Andersson har ersatt. Lite väl nätt av Djurgården nära straffområdet. Lance Davids möter Daniel Kärnström. Mikael Dahlberg, han försöker ju nå Sölvi Ottesen. Och så kommer Rajalax med en drömträff, hade han tänkt sig. Komarts. Andrej Komarts har skottutrymmet. Oh, det var ett jättebra läge och det, hela den här anfallssekvensen uppstår faktiskt för att AIK forwards Mendes och Obolo inte upptäckt vad som har skett, nämligen att man är en man kort. Hela vänsterkanten blir tom för AIKs del. Det där Djurgården bygger attacken, och det läget är värt ett bättre skott. För Andrej Komarts kan inte få så mycket bättre läge än så. Ja, det är ju alltså Mendes mest troligt, eller Obolo, som borde falla ut och spela då vänster ut i mittfältare. När Rubart har tagit steget ner. Ja, AIKs tränare Rickard Norling. Det är slutresultatet där förutom den matchen som pågår här hos oss. Slut alltså. I övrigt seger för Gais, seger för Malmö FF, oavgjort Sundsvall Trelleborg och seger för Halmstad. Vad budskapet där. Norling var, ni ser honom stående precis på gränsen, sitt tekniska område som det heter. Han var inne på planen med någon meter där under det att spelet var avbrutet. Och ett par meter till och med för att prata med sina spelare som inte alls, precis som du sa Jens, hade snappat att Patrik Karlsson var borta. Enrico mot Rubart. Mats Rubart som fäller Enrico, det frispark i går. Ja, de hade snappat att Per Karlsson var borta, men som sagt var det ingen som tog Rubarts position. Så var det. Och det här är plötsligt en par minuter under tiden som man häftar ihop ögonbrynet på Patrik Karlsson, som Djurgården har kopplat ett grepp. Komarts, han har bra precision i de där frisparkarna. Undan av Per Karlsson. Mittbacken Per Karlsson, vänsterbacken Patrik. Namnen som häftas just nu. Och Rajalax fortsätter att uppleva en rätt så svår derbykväll där han inte alls lyckas komma upp till de höjder han visat tidigare. Det är ju en gränsdragning det där, för att det tar ju några minuter att... Och jösses, vilken dålig passning av Dolly Johnson. Enrico för Djurgårds kvittering i derbyt. Enrico är fälld, frispark kommer inte. Domaren säger spela vidare. Och Dolly Johnson funderar nog på jössena, men han sysslar med förpassningsspel. Och Enrico, varför han inte fick frispark. Tony Koivas står resolut in för Daniel Mendes. Här kommer Djurgården igen. Sebastian Rajalaxo. Fel val. Att nå Mattias Jonsson, det fanns andra. Koivas då finns i mitten, liksom Enrico. Mattias Jonsson försöker själv. Koivas då kom med en jättefin löpning i djupled centralt. Men en situation som uppstår tack vare någonting som Djurgården inte gjorde i första halvlek. Nämligen att Koivas då klev framför. I det här fallet var det Enrico som klev framför. Brytningen från Nisse Johansson kommer med ett gäng dobbar före, och det vill djurgårdarna ha frispark för.
Inlägget är tänkt för Daniel Mendes och han kommer ju på den där också med pannan även om det var utan kraft. Marcus Johannesson var där också. AIK har skickat in en löpare i omklädningsrummet och undrar varför det tar så lång tid för Karlsson att få det där omplåstret. Ja, nu kommer han ut här i varje fall. Det är ju en gränsdragning det där om man ska låta det gå 4-5 minuter en man kort eller bit. Ordningen är återställd. Läkarjobbet är gjort. Karlsson vann den där före Dahlberg. Mats Rubart jagar av Mikael Dahlberg, Patrik Karlsson. Och Dahlberg i den närkampen. Mikael Dahlberg vinner bollen men blir avlåst. Inte alls korrekt tycker Sigge Jonsson. Det kändes som att det var ganska god kamp från båda två. Ett spel som mycket väl hade kunnat fått gå vidare tycker jag. Båda använder armarna ungefär lagom mycket. Patrik Karlsson. Den där bollen i straffområdet kan ju bli hur farlig som helst. Och Jorge Angen var det som hade avslutet. Johannesson har synpunkter. Ja, Angen borde ju i det läget släppa tillbaka bollen till Rubart som i det här fallet är rättvänd och har ett mycket bättre skottläge än det Angen kan få på egen hand. Tio minuter har gått av andra halvlek. Mendes petar loss den där för Jorge Angen. Obolo försöker nå Mendes första gången, lyckades inte andra. Lyckades nästan inte heller och Jan Tauer ser till att Djurgården vinner bollen. Påstå att det är intensivt det här derbyt känns inte som direkt felaktigt. Nej, det ackompanjeras fint av en nästan fullsatt Råsunda och det är inte minst trevligt bara det. Det är ju mycket speciell Sveriges nationalarena för fotboll, Råsunda stadion invigd 1937. Som ger en sån oerhörd täthet för publiken när det är fullsatt så som ikväll. Eller nära på fullsatt i alla fall. Poivasto tvingas att göra hörna för AIK, andra halvlekens första hörna. 2-1 till Djurgården, den statistiken i den första. AIK-publikens sida ska hörnan slås ifrån också av Daniel Tjernström. Där är Per Karlsson och ytterligare någon panna från AIK och Ivan Obolo var där också. Och det blev farligt. Ja, en fin hörna från Tjernström och AIK-spelare som startar inne vid Oskar Wahlström för att sedan löpa ut och på så sätt blir de svåra att markera på förhand. När studion är Borsa Novakovics sätt att följa hörna. Jan Tauer. Bollen studsar upp lite inläggsögonblicket men det här blir farligt ändå. Enrico försöker själv. Det var ett fel beslut. Alltså Djurgården vill åt fler inläggssituationer. Man vill kunna fylla på med inte bara Dahlberg, Jonsson, Enrico i det här fallet utan med Sölvi Ottosson med sin styrka. Men jag ställer mig lite frågan, hur ska ni komma till inläggen? För via kanterna, Raja Laxo har ingen vänsterfot på sin kant. Enrico har ingen högerfot på sin kant. Och Lance Davis och Tauer kommer för sällan, enligt mig. De måste trycka fram mer om Djurgården ska klara av och bryta tillbaka den här matchen. Alternativt att man gör något form av byte och spelar med yttermittfältare som går lite bredare. Kanske plockar ut Mattias Jonsson på en kant och sätter in Jones Kusiasare. Något i den stilen. För just nu så det Djurgården vill åt kommer de inte åt. Rubart knackade loss den för Patrik Karlsson. Bra brytning. Lance Davids. Tänk för Mendes. Koivasto nickar ner men bara för Ivan Obolo. Dooley Johnson. Obolo med en spark i ansiktet på... Inget element men det tog på Koivastos mun. Mendes, förlåt, med en spark i ansiktet på Toni Koivasto. Hur gick det där då? Ja.
sprucken läpp, men förhoppningsvis får vi hoppas att det övrigt är okej med den finländska landslagstränaren. Ja, det är klockrent rakt i nian, som det heter på stockholmska, rakt i ansiktet. Domaren dömer bara frispark och ingen boll. Det är lugnt, sa Fröjdfält, som du tyckte, som Mendes och Koivasto har haft ytterligare ett samtal. Frisparken är blåst i alla fall för Djurgården. Oskar Wahlström. Dahlberg med bra nickskar, så nära att Mattias Jonsson sprintar ifrån, men Nils-Erik Johansson hann dit med panna. Mycket nära frilägg för Mattias Johansson där. Maximalt drag på båda kortsidorna hos respektive klackar. Varje kortsida på Råsna tar ju 12 000 personer, inklusive den övre läktaren. Och där är ju inte klacken placerad, men det är säkerligen 6-7 000 i klacken i alla fall på respektive sida. Wahlström mot Obolo, den där situationen såg lite lustig ut. Ivan Obolo vinner för AIK. Där är Mats Rubart också. Mats Rubart med lite finter och lite manövers i straffområdet. Blir han farlig? Bara djurgårdare där. Match. En god teknik. Nils-Erik Johansson mot Mattias Jonsson. Spelar vidare, sig i Fröjdfält. Det ligger spelare lite varstans under en kort stund. Dooley Johnson tar hjälp av Kenny Pavey, som i sin tur försökte nå Angel, men det där var ju en av matchens sämsta sparkar så här långt. Och med timmen slagen så börjar vi se lite grann det som brukar ske, nämligen att spelet börjar bölja lite grann mer och de respektive backlinjerna hamnar längre ifrån varandra. Och då bjuds det mer ytor att börja hitta på saker med, för de som kan och vill. Kovacs vinner den här kampen. Jan Tauer. Långt inlägg från Mikael Dahlberg. Det här är farligt. En målvakt som kommer ut och plockar en boll i maghöjd. Utsätter sig för en viss risk. Till exempel att Mattias Jonsson hade kommit före och emellan. Förbereds ett AIK byte på sidlinjen. Mats Rubart passerar den som snart ska in, nämligen Jorge Ortiz. Han är argentinare han. Rubart är från Örebro. Daniel Mendes är framme och försöker lobbnicka in den där, och då är det klart för byte AIK i den 62:a minuten. Och ut går Mats Rubart. AIKs andra byte. Jorge Ortiz har gjort ett mål. Argentinare som han är. För AIK. Och det var kvitteringen på straffspark mot Hammarby på stopptid. Framme i den 93:e minuten i 1-1 derbyt. Och den justering som AIK då gör är att Daniel Tjernström går ut och spelar på Rubarts plats, nämligen vänsterkanten. Och så går Jorge Ortiz in i centralt och spelar tillsammans med Dooley Johnson. Och samtidigt som den informationen gavs så var Sigge Jonsson ute och pratade med Mattias Jonsson om någonting. Och Djurgården tycks också förbereda ett dubbelbyte. Därför att jag ser både Martin Andersson och James Kusiasare på sidlinjen. Men först Jorge Ortiz. Bra läge att byta kunde tyckas, men spelet går vidare. Patrik Karlsson. Mycket företagsam för AIK i den här matchen. Mendes. Ja, han har varit företagsam och modig. Som har i försvarsspelet inte fallit ifrån när bollarna har varit på väg mot hans yttermittfältare, utan snarare varit beredd att kliva förbi. Och på det sättet kunna starta bra attacker som han sen har följt med i. Och det är en detalj som jag tycker AIK har gjort jättebra i den här matchen. Både Kenny Pavey och Patrik Karlsson. Karlsson som varit i Gävle och Öster. Nu kommer byterna. Sebastian Rajalaxo har spelat färdigt i sin derbydebut. Det gör han i den 64:e minuten blir innan bytet är verkställt. Och då ersätter Jones Kusiasare. Dr. Jones hos Djurgårdssupportrarna. Rajalaxo såg nedslagen ut. Men en Enköpingspåg ersätts av en annan. Sölvi Ottesen tackar vi för insatsen idag också. Och han ersätts av Martin Andersson. Ja, det är ju
nu får Djurgården till den förändring som jag var ute efter lite grann. Just Mattias Jonsson går som högeryttermittfältare. Enrico kommer över med sin vänsterfot som vänstermittfältare. Och så Jones och Dahlberg på topp. Med andra ord så har Djurgården nu två kantspelare. Jonsson, Enrico, som båda kan stå för inlägg. Och med andra ord så har man nu en betydligt större möjlighet, åtminstone teoretiskt. Djurgården plockar fram ett par ytterligare nycklar för att låsa upp matchen. Två byten gjorda i respektive lag. Jones Kusiasaris första inhopp, eller ingripande, var bolltramp. Där borta är Enrico. Utanför honom Jan Tauer, där framme Dahlberg. Martin Andersson. Han säger AIK-arna. Frispark säger domare Freitfeldt när Martin Andersson drar Jorge Angel om livet. Han har skön känsla här tycker jag, Freitfeldt, i den situationen. Det slits och dras lite gärna till och från, men han har full koll på att det är Jorge Angel som är bollförare. Martin Andersson drar korrekt. Och han har genom kommunikation och domarskap fått med sig spelarna. De accepterar domsluten och går med där nere samtliga aktörer tillsammans. Respekt för varandra. Och det är ett utropstecken. Men det är en Champions League-kvartsfinaldomare vi har här i Jösses. Så det är klart att Eskilstuna-sonen brukar träffa rätt. Hörna. Utdömt av Peter Freitfeldt och den är för AIK. De här grabbarna och tjejerna ligger under i matchen. Det märks inte på den södra sidan. De här leder. Det märks på den norra. Det är derby i Stockholm. 65 minuten kom hörnarna i. Även om den slås först i den 66. Modigt av Djurgårdsspelaren Lance David så panna undan den där Ortiz-hörnan. Kunde ha kommit några skor farande där. Örlund. AIK vinner. Mendes och Pavey mot Martin Andersson. Låt inte bollen studsa så många gånger. Ta ner den på marken tidigare. Det är tempo. Kärnström hann upp bollen precis. Snygg teknik av Jorge Ortiz. Ja, inget dumt inlägg heller. Obolo förväntar sig att få spelet eller passningen på sig. Hade han smygit bakom ryggen på Johannesson och gått för inlägg så hade det där varit perfekt. Angel tappade mot Martin Andersson och Enrico. Och Djurgården försöker låsa upp. Där. Koivasto valde att gå in på bollen. Det var nog lika bra för Johannesson tog löpningen mot Mendes. Lance Davids med fin teknik. Mattias Jonsson, Komarts. Dory Johnson en kort stund. Sen Jones Kusiasare via Martin Andersson öppnar sig spelet hos Enrico. Full fart på Jan Tauer utanför och många Djurgårdsspelare med in i mitten också Enrico. Jan Tauer. Men ett fullständigt felbeslut av Enrico. Antingen piska in bollen tidigare, men med tre spelare mot dig är ju inget direkt läge att försöka dribbla dig igenom. Titta efter att anfallet är över på Djurgårdspubliken bakom AIK-målvakten. Det är ett alldeles särskilt hoppande Djurgårdshav måste jag säga. Det är bra blandning i den där betongen som står emot. Det är bra drag där. Det är vår sändarbuss där utanför. Jag tror det skakar hela anläggningen faktiskt. Ja. Smittande. Andrej Komarts. AIK faller tillbaka mitt i den andra halvleken. Alldeles precis mitt i den samma. I detta nu så är det en kvarts match kvar att spela. Vi kan nog förvänta oss en matchbild där svartklätt faller. En aning tillbaka för att försvara sin ledning och Djurgården tar över allt mer. Men först detta. Kärnström för Jorge Ortiz. James Kusiasar en bit ifrån. Patrik Karlsson. Ortiz. Kärnström. Ingen Djurgårdare direkt på honom. Ingen offside heller där på Ortiz som får mycket yta. Vad finns det in i mitten att välja för något då? Där borta fanns Ivan Obolo. Och det är rätt försök från Ortiz sida. Jan Tauer struntar fullständigt i allt vad markering heter. Utan vi bolltittar i den här situationen och har inte alls koll på Ivan Obolo. Hade han tagit genvägen till bollen så hade det där varit 2-0 AIK. Och en Tauer som hade stått besviken. Ni
Nils-Erik Johansson och Mikael Dahlberg i en tuff kamp när bollen var på väg att landa. Ja, man hade fått se den där kampen igen, så att man fått se hur Nisse Johansson innan bollen kommer på plats går och sätter en liten tryckare i ryggen på Dahlberg som tappar balansen, och så sedan så är det en AIK-vunnen duell. Titta där. Daniel Mendes får den där bollen ganska gratis. Han med sig Åbolo, men det är fyra Djurgården emot också. Mendes mot Tower som går in med en kroppstackling, vinner bollen och Djurgården vänder spelet. Per Karlsson är jagad av Mikael Dahlberg. Vad gör Karlsson nu då? Örlund är jagad av Mikael Dahlberg. Vad gör Örlund? Han löser Örlund bra. Dahlberg fortsätter att stressa där framme. Karlsson skickar undan. Martin Andersson för Jones Kusiasare. Andersson igen. Mattias Jonsson försöker hålla bredd till slut ute till höger. Lance Davids först. För Mattias Jonsson. Det var ingen bra lösning av Martin Andersson. Det där för Anschen. Men Djurgården täpper till. Oj, vilken fällning av Andersson. Ja, meningen var nog inte så allvarlig, men Martin Andersson kommer fel i första läget. Istället för att våga hitta en lösning själv så släpper han ifrån sig bollen, och det är det som ger den här AIK-omställningen. Och det har varit ett snyggt dyk från Uruguay-spelaren. Men frisparken helt korrekt. Åbolo får ner den där mot Oskar Wahlström. 34 173 åskådare alltså på Råsunda i det här derbyt. Det är faktiskt precis en åskådare mindre, eller färre snarare, än vad fallet var för två år sedan. Allra högsta derbysiffran mellan de här lagen på 2000-talet hämtar vi från 2003. Då var det över 35 000 på matchen, det vill säga tusentalet ytterligare. Men som ni såg tidigare, 34 173, och det är bästa publiksiffran i Allsvenskan i år. Göteborgs derbyt Gais Blåvitt hade drygt 27 200. Och AIKs publiksnitt i och med den här matchen dansar upp på 21 300 knappt. Jag hoppas det går hem till alla där hemma, för tänk om det alltid var en sån här inramning. Ja. Då skulle matchen vara på många pluspoäng redan innan den spelas. Inte fullt åtdragen slipsknut på Bojan Djordjic som följer matchen med spänning. Mer Djurgården väntar vi oss när vi har mindre än 20 minuter kvar att spela. Kovac har lite igen det där egentligen. Jag vet inte om Kovac har någon sen tidigare. Han har ett från den 18 minuten. Ja, det är faktiskt Fröjdfält lite snäll. Jag tror han är väldigt väl medveten, Peter Fröjdfält, om att det finns uppskriven ett gult på 22. Som där höll i Jorge Ortiz. Bra täckt av Ortiz också. Lance Davids för Mikael Dahlberg. Så går Jones Kusiasare på djupet. Men Per Karlsson är emellan och gör precis en likadan brytning som han gjorde mot Enrico i första. Det hände precis samma sak med honom. Han blir alltså liggande efter den brytningen. Ja, det här måste vara någonting han har med sig in i matchen. För jag tror inte han gör illa sig i de här två duellerna egentligen. Utan det är någonting som gör ont i honom. Som han kanske har dragits med tidigare. Tacklingen än en gång riktigt, riktigt bra. Jag vill ju inte vara sån, men ska han spela vidare med de där känslorna så kan man undra. Parallellt så tar Djurgårdsledningen och byter ut. Det är Djurgårdens tredje och avslutande byte. Andrej Komarc här i den 73:e minuten. Det kanske är så att Stig Jonsson kände det också, att Komarc närmade sig ett guld till möjligen. Thiago Quirinho da Silva, som vi känner till som 14 miljoner kronors brassen, kommer in i den 73:e minuten. Och än en gång, Djurgården har alltså bytt klart. AIK har ett byte kvar att göra om de skulle vilja göra det. Och Djurgården spelar då någon form av 4-2-3-1. Egentligen som de brukar göra, alltså med framtryckta yttermittfältare. Quirinho ute till vänster. Och så ser Mattias Jonsson fortsätter på högerkanten, och Enrico alltså som kliver in tillsammans med Martin Andersson centralt på mittfältet. Quirinho som tände till förra säsongen och började leverera helt plötsligt. Det gjort 7 mål på 35 matcher. Och här kommer han med fart mot Kenny Pavey. Som tvingas göra inkast för
Djurgården. Nora. Ja, här sitter Bojan Djordic som var tvungen att lämna matchen i paus. Berätta, vad var det som hände? Jag fick en fastnade med knät i gräset och sen vred sig till och jag kunde inte sträcka ut knät ordentligt och det hände precis när jag tacklade ut en boll med, jag tror det var en duell med Jan Tauer där på slutet i 47 minuten. Så det känns jävligt tråkigt att man inte kan vara och fullborda sitt första derby, så har det blivit lite hett där. Ja, det är bra örat. Så. Åtminstone har man delaktig i målet och det känns att man är på gång och så händer någonting sånt. Men jag ska inte ta något ut i förskott och vänta vad som händer imorgon och se verkligen med naprapaterna. Påminner du om någon slags skada som du har haft tidigare? Nej, absolut inte. Jag vet inte vad som har hänt sista tiden. Först mot Kalmar och sen nu. Jag har aldrig varit skadad förut, men jag tycker det var tråkigt. Väldigt, väldigt tråkigt. Speciellt när man känner att man har börjat verkligen visa vad man går för och att det inte bara pratar ibland. Vi tittar vidare på matchen. Tack så mycket, Bojan. Tack. Bojan Djordjic i AIK, alltså den han kallade för örat, är alltså AIKs målvakt Daniel Örlund. AIK boll, kvarten kvar att spela och drygt det innan vi får stopptid i matchen. Thiago Quirinho som vi pratade om för en kort stund sedan. Dolly Johnson upphunden, Jones Kusiasare vann den där bollen och Nils-Erik Johansson är sen, mycket sen in. Och det är kort på Nils-Erik Johansson i AIK-försvaret. Då är han avstängd nästa match för AIK. 50 minuter. Han kom verkligen in fel i den situationen och med spelförstörelsen som sådan som han försöker åstadkomma den verkliga träffen, men ett korrekt gult kort tycker jag. Titta här nu när Enrico slår den här frisparken. AIK försöker hålla uppe sin försvarslinje och göra det svårare för Djurgården då förstås. Enrico med frisparken. Nils-Erik Johansson undan. Åh, vad mycket folk är inne i straffområdet på den där lilla ytan. Vad händer? Jones Kusiasare! Vilken träff han får! Det ringer ju ner mot hela södra, men bollen, den är precis ovanför överliggen. Ja, det är starkt där framarbetat. Nisse vinner första duellen. Tauer lyckas få fram den här, men vilken träff det är! Den är klockren! Ja. Nils-Erik Johansson missar nästa match för AIK, sa jag. Och den är mot Gävle borta. Titta vad nära! Ja, exakt så nära är det. Precis exakt så nära var det. För Jones. Jag kommer att Gävle borta nästa gång Djurgården spelar hemma mot Ljungskile. Men det bryr vi oss inte särskilt mycket om nu när vi har 14 täta, intensiva och adrenalinstinna derbyminuter framför oss innan vi når stopptiden. Mendes, matchens enda målskytt från tredje minuten. Enrico. Dahlberg upp mot Nils-Erik Johansson. Dolly Johnson. Via Jorge Angen till Kenny Pavey som kommer förbi Thiago. Angen vill ha bollen där ute till höger. Finns Ortiz att använda sig utav, men Angen väljer det här alternativet. Obolo och Mendes! Och det är mycket nära att AIKs Daniel Mendes får bli tvåmålsskytt i derbyt. Och det är återigen Obolo som är hjärnan. Vilken liten, liten nätt touch från Obolo. Han känner på sig att Mendes finns där bakom någonstans. En liten snudd på hårtopparna och så vidare till anfallskollegan. Blåst frispark för Djurgården är det. Det var den assisterande domaren Wittberg som lät flaggan tala. För den här situationen, armdragningen från Patrik Karlsson som ni ser. Enrico igen, vi hade den här frisparken nyss. Samma läge i princip. Och då minns vi Jones Kusiasares kraftfulla avslut. Och vi minns också hur trångt det är i straffområdet. Örlund ut. Örlund är borta! Örlund är borta! Örlund är tillbaka! Straffspark för Djurgården! Det är straffspark för Djurgården! Och det är varning på Kenny Pavey. Och Kenny Pavey har ett gult kort sedan tidigare. Pavey blir utvisad. Pavey kommer att bli utvisad. Det är hans andra gula kort. Han har ett från den 31:a minuten. Vi tittar på reprisen. Jag tror han räddade skottet med handen helt enkelt. Och det är Örlund som bestämmer sig tidigt för att gå ut på den här duellen. Ja, det är en arm. Det är ingenting att säga om. Den är så frivillig, den bara avsiktlig som den bara kan bli. Och det är Quirinho vid punkten. Djurgården får straffspark. Och Kenny Pavey ska lämna planen. Andra gula kortet, 78:e minuten. Och Thiago Quirinho ska slå straffsparken för Djurgården. Mycket tid för honom att tänka.
Jag skulle plockat upp bollen och hållit den i handen. Nu lagt ner den och så fått en mer normal ansatstid. Hans var anledningen till straffsparken. Quirinho mot Daniel Örlund. Örlund avsiktligt halvmetern utanför för att få ytterligare tid att gå. 79 minuten. Oj. Och om det var det där han listade ut den stod och tänkte så tror jag alla djurgårdare är rätt nöjda. Quirinho kvitterar till 1-1. Ja, det här är ett derby som har innehållit en hel del. Och det där må vara någonting för en straff. Ja, Örlund går ut rätt håll men det är helt omöjligt att komma på den där. Ja, det är modigt att sätta den högt. Och resultatet blev nog bättre än man nästan hade kunnat tänka sig själv. Och då är det 1-1 och AIK en man kort. Samtidigt som Obolo försökte sig på en manöver med framstormande medspelare. Men nu kommer Djurgårdskontringen. Jöns Kusiasare, Dahlberg till höger. Förbi Dahlberg till Mattias Jonsson, Enrico är med i mitten. Enrico är där inne. Örlund med en enorm räddning. Vilken räddning! Örlund med alldeles omöjlig fantasiräddning på Enricos nick. Och vilket fantastiskt anfall. Bra assisterande domare. Mattias Jonsson är inte offside. Inlägget är perfekt. Hänget från Enrico. Men vilken räddning av Örlund. Det är fantastiskt. Örlund som jag tycker får käka upp straffen lite grann. Han går ut onödigt i den situationen. Kommer vilse. Och Kenny Pavey kan inte annat än försöka rädda på mållinjen, men här räddar han sig själv. Och AIK kvar i matchen, Daniel Örlund. Örat, eller hur var det? Örat, så i alla fall Georgic. Dömt in spark för AIK i situationen där nere till slut. Fråga mig inte riktigt varför, men det var domare Wittberg, den assisterande från Märsta, som klev in i den situationen. AIK alltså nere på 10 man, vi upprepar det. Kenny Pavey fick sitt andra gula i samband med straffsparken för Djurgården, som nu går på rus för ett 2-1 mål. Tower där borta, men först Anchen för Ortiz. Som är upphunden av Enrico som jobbar över stor yta, Jorge Anchen igen. På andra sidan är Tjernström, men det är långt dit. Så faller Ivan Obolo nära straffområdet. Domare Fröjdfält bedömer situationen som spelar vidare. Mattias Jonsson och Obolo som krokar ihop. Jag sneglade åt det hållet och det såg inte ut att vara något avsiktligt. Men naturligtvis hade Obolo gärna haft en frispark i det läget. Norling försöker kommunicera och det är inte så enkelt. Matchen har vänt över till Djurgården i samband med kvitteringsmålet, straffsparken, Pavies utvisning. Viktiga minuter de som kom, eller de som kommer. Om Djurgården fortsätter att piska på och våga hålla upp sin backlinje så kommer de att kunna få ett AIK som hamnar i knät på Örlund. Om de nu börjar falla ifrån, säkra lite grann med backlinjen, vilket var lite grann tendensen här innan, så kan det mycket väl bli liksom en... Man bara fasar ut återstående 10 minuterna. Djurgården har ju fått ett gyllene tillfälle att gå för en trepoängare. Skickligt av Jorge Ortiz som lyckades få bollen på Mikael Dahlberg till inspark för AIK. Straffsparken som utdömdes och som Quirinho så vackert gör målet på. Ni ser själva på södra att den satt. Skönt inhopp. Nu är det gung på södra förstås. Mattias Jonsson sent in mot Daniel Tjernström och Jonsson skadar sig själv i situationen. Där ligger han. Ont i huvudet har han, Mattias Jonsson. Han var väldigt sent in. Likt Mattias Jonssons stil, full fart in. Vänster bilkant. Tjernström är där med pannan också, det är den som träffar. Ja, framförallt bakhuvudet. Jonsson i bakhuvudet. Hårt skal i de bägge. De är med. Här är slarv för tredje gången, tror jag, från Enrico som ställer till det. Och så ligger både Jan Tower och Mendes ner och AIK anfaller. Med en spelare från varje sida skadade. Och då blåser Fröjdfält av. Där är Mendes. Och även Tower ligger ner där, ja. Och det kallas in medicinmän på båda håll. Han som har haltat mest nästan idag, Per Karlsson i AIK, står mitt emellan de som ligger ner. Ja,
här är situationen. Ja, men jag vet inte om de slår knä mot knä. Det verkar i alla fall vara en rejäl sammanstötning, men ingenting avsiktligt eller fullt inblandat i det hela. Det har varit ett derby där båda har fått komma in några gånger utan att för den del var ett fullt derby, utan snarare friskt och tufft. Och här var det en kollision som drabbade Tower i Djurgården och Mendes i AIK. Mendes verkar klar för spel på sidlinjen. Tower är fortfarande i samtal med läkarna, men han verkar ge några huvudnickningar. Lasse Lagerbäck, som på sin vänstra sida till höger i bild har Riksidrottsförbundets finanschef Hans Hellqvist. Han vore blårand i hjärteroten, den mannen. Djurgården och nio med straffskytten Quirinho där borta. Låter Jan Tower ta hand om inkastet. Drygt fem minuter innan vi kommer till stopptiden. AIK förbereder ett byte i matchen. Det sista för AIK. Och för samtliga aktörer. Mattias Jonsson och Dahlberg framme, men Örlund vann den bollen. Ja, skönt för Örlund. Som sagt, var lite olyckligt ute vid straffsituationen, men två gånger om här. Ett väldigt bra agerande från AIK-målvakten. Dulli Johnson och Ivan Obolo samarbetar. Och Dulli Johnson vill ta hand om den där på egen hand. Får fram det mot Daniel Mendes. Då är Tower där. Alldeles nyss kolliderar de. Nu är de i närkamp. Hörna AIK. Och då är vi framme i den 86 minuten. AIK har en bra sak med sig. Att de har lyckats med en man kort göra mål i ett derby tidigare. För inte så länge sedan. Ortiz mot Hammarby. Straffen, ja. Och det är därför som jag tror det är så viktigt, det här maktspelet, eller vad vi ska kalla det. Återkommer till det. Först och främst Nils-Erik Johanssons nick som landar i en inspark för Oskar Wahlström. Det var Daniel Arnefjord som då fick två gula för AIK och visades ut, och AIK fick straff på stopptid. Och nu är det bytet som ska effektueras. I den 86 minuten så får vi dröja med spelet. Daniel Mendes har spelat färdigt. Jag tycker han har fyllt en väldigt viktig funktion för AIK idag. Han har löpt kopiöst mycket och med sin snabbhet utmanat och fått tillbaka Djurgårdsbacklinjen, vilket har gett utrymme för Ivan Obolo och var den som så att säga startar igång AIK-attacker. Och även gett ytor för AIK mittfältet, framförallt under första halvlek när AIK var det bättre laget. Inhopparen i AIK där, Sayo Jagne. Med Finspång som moderklubb. Han kom till AIK från Väsby United. AIK har ett samarbete där. 21 år gammal, kommer in i sitt sjätte uppträdande i Allsvenskan den här säsongen. CH kallas han för, och om vi nu inte vill säga Sayo Jagne. Det är väldigt mycket CH-örat utav det här till slut. Quirinho för Enrico, med brasilianskt samarbete för Djurgården. Marcus Johannesson, Lance Davids. Mattias Jonsson fanns till höger. Djupa alternativet istället tänkt för Martin Andersson. Det blir Jonsson ändå, för inkastet kommer ju därifrån. Ja, Lance Davids fick ta inkastet till slut. Verkar AIK ha fått ordning på sin defensiva uppställning, en man kort. Och inhopparen Sayo Jagne har tagit position som enda anfallaren istället för Mendes. Titta på Jan Tower, det där gör han riktigt, riktigt bra. Det är Mikael Dahlberg min spelet. Tänkt för Quirinho. Men ja, vänsterfoten är inte Mikael Dahlbergs bästa. Men inläggsläget var ett av de bästa under den här andra halvleken. 4-5 djurgårdare med febrila löpningar för att göra sig fria, fick ingenting att... Dahlberg med den där bollen, den tar han med sig mot Per Karlsson. Nära, nära, nära. Och det är hela tiden på lut. Nära att Djurgården ska få en rejäl målchans ytterligare. Har ju haft den med en vass räddning av Örlund. En smått fenomenal räddning av Örlund. Ja, vilken chans och vilken räddning. Enrico. Johannesson för Lance Davids. Vi upprepar att AIK alltså har Kenny Pavey utvisat. Saknar en spelare.
Jules Kusiasare och Dolly Johnson i en kamp. Här kommer Sayo Yang ner. Men Marcus Johannesson är för. Lance Davids får bollen alldeles för långt ifrån sig, men Djurgården vinner ändå. Men det är en felpassning från Martin Andersson, och här kommer AIK. Yang ner. Och den korrigering som AIK har gjort sen Jagne kom in är alltså att Ivan Obolo går ut och spelar någon form av höger yttermittfältare. Alltså 4-4-1 med Jagne då som toppen. Men när AIK vinner bollen så har Obolo då möjligheter att från sin yttermittfältsplats avancera framåt och förstärka offensiven. Jorge Ortiz. Tänkt för Jagne. Men han räckte inte till i närspelet. Offside. Dahlberg offside mycket riktigt. Det kommer en sån signal också. Det är just den där. Vänta och se. Assisterande Wittberg såg att Dahlberg var på väg mot den, och då kommer flaggan upp. Korrekt. Flera domslut förstås i fokus, men domarteamet har gjort ett fullgott derbyarbete. Och straffsparken som Peter Freidfeldt utdömde var... Ja, jag tycker den är helt korrekt. Det är en räddning med armen och Päivi. Hade absolut ingenting emot att försöka stoppa den där bollen, så det var korrekt. Det blir väldiga bekymmer för Nils-Erik Johansson, och Djurgården får sno bollen. Här kommer Mattias Jonsson, han har med sig Dahlberg. Det är ett derbyavgörande på gång. Quirinho för Djurgården, Dahlberg i mitten, Jonsson i mitten, Quirinho! Nils-Erik Johansson reparerar sin tidigare miss. Jan Tauer, det kommer mera från Djurgården. Ivan Obolo emellan, och inkastet går till Djurgården. 3-3 stopptidsminuter. Tower. Hörna Djurgården. 4-4 i den statistiken i matchen. Oj, oj, många byten, många nya positioner. Jagne med andra vet inte vilka de ska plocka upp här riktigt ordentligt. Martin Andersson med hörnan. Örlund är redo. En bra hörna det där. Obolo. Ska Enrico skjuta direkt? Han gör det. Obolo igen. Pop. Var det hans nära, igen? Ja, nära, men det var absolut ingenting som var avsiktligt i varje fall. Obolo klackar undan bollen, och det höll på att bli ett läge för Dolly Johnson, med Marcus Johannesson smiter emellan. Ja, de är snarlika. Det var Jagne som är enormt självklart snabb. Ingen hans. Det är klart det var Jagne. Dolly Johnson var ju inne och jobbade i eget straffområde. Inspark var ju på. Djurgården blir utav den där situationen. Och frågan är, får vi någon mer målchans i matchen nu? 1-1 i detta Stockholmsderby, där Daniel Mendes gjorde 1-0 i den tredje minuten, och Quirinho kvitterade på straffspark i den 79:e. En och en halv minut kvar att spela innan Freidfeldt blåser av. Per Karlsson. Jorge Ortiz och Jorge Angen. Tackert av Ortiz. Ja, fullständigt ljusblå tackling från Taurs sida. Ja, det var inte ens blårand i den. Den var ljusblå, blått och bort. Korkortis med vacker teknik. Minuten kvar strax utav stopptiden. Obolo, trött kanske. Det var ingen vidare det där. Och Jan Tauer kommer sättande för att kasta bollen. En sista möjlighet kanske. Möjligen för Quirinho. Eller för Mikael Dahlberg mot Per Karlsson. Karlsson. Dahlberg, hörna Djurgården. Sista möjligheten i matchen för Djurgården och Martin Andersson. Det var en bra hörna senast. Det blev rörigt då. Sista chansen i matchen för Djurgården. En poäng till vardera eller 3 poäng till Djurgården. Och Djurgården väljer ändå stå kvar med nästan 3 spelare. Lite grann halvfekt skulle jag tycka att det är. Freidfeldt stoppar spelet och ber alla lugna sig där inne. Det här är det sista som kommer att ske i matchen. 34 173 personer här ser Anderssons hörna. Ny hörna. Ja, det blir en dubbelhörna, men det räknas ju. Det är 6-4 i hörnstatistik för Djurgården, men det är ointressant. AIK vill att matchen ska blåsas av. Detta är det sista som sker. Peter Freidfeldt blåser av. AIK Djurgården spelar 1-1. Jag tycker vi har bjudits på högklassig derbyunderhållning med intensitet, kamp,
och stundtals riktigt bra spel. AIKs första halvlek med stort mod på offensiv planhalva var positiv injektion för deras del. Djurgårdens sätt att komma tillbaka i andra halvlek och använda sig av de fasta situationerna för att skapa farligheter var det som tog dem in i matchen. Och vi fick se en mycket underhållande 1-1 match. Stockholms derby och 1-1 igen och ganska liknande det förra. Det var ju Hammarby AIK som slutade 1-1 då. Utvisning och straffspark i slutskedet avgjorde så att säga också i det derbyt. Vi ska titta till de där allsvenska resultaten och samtidigt som jag säger det så har Nora Sigge Jonsson vid sin sida. Visst har jag det. Sigge, hur ser du på det? Vad är det som gör att ni kan komma igen i matchen? Ja, fysiskt stärka. Vi kör över dem i andra halvlek. De är helt slut. Jättestolt, besviken. Man hör ju vilka supportrar är mer nöjda. Vi har ju otroligt. De får stor beröm för viljan som de visar i matchen. Och det är synd att vi inte tryckt in andra målet. Hur ser du på situationen som gör att ni kan kvittera? Ah, ja, det är svårt att se. Det är mycket folk in i straffområdet. Det är svårt att döma. Man måste se det på... Vi fick ju chanser själv. Vi fick bra nick. Det är förspacken för oss. Vi släpper in ett tidigt mål igen. Nu får det sluta. Och då menar jag, nu får det sluta. Känner du dig nöjd med en poäng? Ja, så matchen är när man får ett tidigt mål i ryggen så... Så jag menar, hur vi spelar matchen och hur vi visar viljan och kommer tillbaka, det var bara rätt lag i andra halvlek. Jättebra, tack så mycket. Sigge Jonsson alltså, vi står tillbaka med fler intervjuer. Ja, en intressant matchutveckling. AIK, det något bättre laget i den första halvleken. Örling räddade ju matchen lite med den där kanonräddningen på nicken i slutet. Ja, det blir ju det. I och med att Djurgården får in det målet och sen får det här underbara anfallet som leder fram till den nicken. Där är ju straffsparken först och Hansen och det är ju helt korrekt. Men det här, det är en osannolik räddning han gör Örlund och otroligt viktig naturligtvis också. Men anfallet där tidigare var ju riktigt, riktigt fint med. Men en dramatisk match ändå där jag kände att AIK hade kommandot väldigt länge men där Djurgården liksom åt sig in i matchen mer och mer och mer via kraft. Rickard Norling har naturligtvis också åsikter om matchen. Det har han alldeles säkert. Och Rickard, om jag börjar med att fråga dig hur du ser på situationen som gör att ni bara får med en poäng. Jag har ingen aning. Jag bara såg att han blåste straff och att det var Kenny som fick gult kort. Jag såg det inte ens. Jag vet inte. Hur ser du på det? Att ni att de kvitterar och ni tar med en poäng? Nej, surt. Det är det ju. Våran första halvlek tycker jag är riktigt bra, bortsett från de sista 7 minuterna kanske. Tycker du håller upp det hyfsat, även fast det inte är lika bra i andra. Men sen får de den där situationen och blir straff. Så, sen får vi ju fightas å andra sidan för poängen när vi får utvisningen där. Så, ja, det går fort, det svänger fort i en fotbollsmatch. Fantastisk räddning å andra sidan av Örlund. Oj, måste vara årets räddning. Det kan inte slås. Alltså. Det är helt otroligt. Snacka om explosivitet. Alltså. Så vad är känslan nu när du lämnar Rosunda då? Att vi gärna hade vunnit när det kommer hit så mycket folk. Matchen, derby, det blir så här fram och tillbaka. Så jävla härlig puls i det. Och det man går härifrån med att det är underbart att spela derby. Hemma derby. Tack så mycket. 1-1 i derbyt alltså. Quirinho kvitterar på den här mycket fint slagna straffsparken 10 minuter före slutsignalen. 1-1. Återigen 1-1 i ett Stockholms derby. Vi har talat med tränarna. Nu är det dags att tala med några av spelarna. Marcus Johannesson är här. Under tiden vi hade reklam så pratade vi lite grann. Du sa det var en speciell match. Förklara. Vi får en oerhört tung start. AIK, vi visste också att de får mycket energi ut och det blev oerhört aggressiva. Det är jättesvårt att få igång ett passningsspel. Vi blir stressade. Får inte fast bollen och vinner inga andra bollar heller som en följd. Vi blir långa och har det jättejobbigt. Sista 10 minuterna, kvarten av första halvlek tycker jag det känns att vi börjar ösa in i det. Det känns att de börjar tröttna.
Och den tendensen kände jag även i andra. Även om de har en del kontringschanser så skapar vi ändå en del chanser också, tycker jag. Tror du att du är tillfredsställd när du sammanfattar det här i Mombiti? Nej, tre oavgjorda i rad är lite för mycket, tycker jag, för att man ska vara tillfredsställd på något sätt. Man vill ha mer poäng. På samma gång så ligger vi under och har det jobbigt. Jag tycker vi visar en jäkla moral faktiskt, och det ska vi ha cred för. Det tror jag vi kommer vara nöjda med. Och sen så Örlunds räddning. Ja, jag tror det. Jag missuppfattade lite. De vinkar, jag assisterar en vinka och grejer, men det är bara att ge cred. Han tror det är gränsfall om den var inne eller inte, jag vet inte. Men det är en fantastisk räddning i alla fall, för man är helt övertygad att det är mål uppe i krysset. Det är bland det svettigaste jag har sett i alla fall, det jag är stor från. Jag jublar idag. Men ja, det var lite synd. Det var svettigt för oss som tittade på matchen också. Tack så jättemycket, Marcus. Vi ska prata med just Daniel Örlund om den där räddningen, om vi bara får hit honom. Marcus Johannesson, gratulerar du dig till den här räddningen innan. Hur känns det då själv? Det är lite bittert att släppa 1-0-ledning, tycker jag. Men det är sånt i fotboll. Vi måste avgöra det första 2-0, så då är det mycket säkrare. Men det värsta jag har sett, säger Rickard Norling, vi måste prata om den här räddningen ju, som ändå gör att ni klarar er med en poäng. Ja, men det är, ibland så får man rädda en poäng och ibland så ger man bort en poäng. Och idag fick jag rädda en poäng då. Men vi har inte sett den själv, det gick så fort, så jag får väl se den sen om du säger att den är bra. Ja, du får göra det. Tittarna såg den alldeles nyss. Kan du beskriva känslan? Var det bara... Nej, det är väl Mattias Jonsson som kommer på ett inlägg som blir överlångt och får bara flytta över och... Ja. Få upp en hand och lyckas få den. Jag vet inte hur, men den lyckas få ut den i alla fall. Straffen då? Ja, det är inte så mycket att säga om. Det är en rätt solklar hands på Kenny. Och sen är det en rätt bra straff, men det är surt när man går åt rätt håll. Man tycker man kan ta den. Jättebra. Tack så hemskt mycket. Tack. Och tack så mycket här från innerplan. Tack så mycket, Nora. Det där var alltså kvitteringen. Vi har fått tillbaka AIK sportchef Ola Andersson hit till oss och sammanfattningen av matchen. AIK första halvlek, Djurgården andra halvlek. Var det ett konstaterande eller var det en fråga? Jag frågar dig. Jag tycker jag håller med Marcus Johannesson där. Första halvlek 35 minuter AIK, sen kom Djurgården in i matchen på ett betydligt bättre sätt för Djurgårdarnas del. I andra halvlek så vet jag inte om jag vill säga att det är Djurgården. Jag tycker att det står och väger. Djurgården är tunga och farliga, framförallt med en konsekvent enkelhet att spela bra på det. Och tunga för oss att möta när de lägger de långa bollarna in mot Mattias Jonsson och Dahlberg längst fram. Och stökar till det helt enkelt. Och det har vi problem att hantera. De kommer in i matchen i andra, står och väger. Vi har möjlighet att göra 2-0 med Mendes fri. Åbolo visar sin avgörande passning ytterligare efter det. Och därefter kommer kontringen, frispark och sen straffen och 1-1. Och sen ska vi vara glada att vi lyckas klara 1-1. Ja, i och med att ni blev 10 man i samband med straffsparken så tog ju Djurgården över ganska rejält. Det har varit en del matcher nu när vi har blivit lite korta antal spelare på plan nu. Jag har fått några utvisningar som... Vi givetvis måste titta på varför vi får dem. Pelle? Ja. Jag ska bara prata. Ja, okej. Okay. Nej, men jag som... Om man ser ur AIKs synvinkel så får jag erkänna att det måste vara väldigt tungt för dem. För att de gör en riktigt bra match. Första halvlek tycker jag att AIK går in på ett väldigt starkt sätt och visar liksom att nu är det derby, nu vill vi vända det här som har varit mycket negativt och de gör det bra. Och man kan nämna flera spelare, Mendes, Obolo, som är någon sorts, som jag tycker har varit riktigt duktiga. Men en spelare som Pavey, som ska säga, fram till det tråkiga slutet gjorde en otroligt bra match. Tog sin yta på högerbacksplatsen hela tiden och vann dueller. I den här löpningen framåt är ju, som man brukar säga, värdet bättre öde. Definitivt. Tog mycket initiativ och så ledde det fram till det här i slutet. Jag satt och tänkte lägga upp hyllningsartiklar kring den här spelaren idag för att visa attityd, vilja och liksom det som drar fram ett lag. Istället så blir det liksom totalt fiasko för honom i och med den här Hansen som är väldigt olycklig för honom och utvisning dessutom och mål bakåt. Så att bittert. Men Djurgården är starka. De har vänt flera matcher under den här säsongen och de vet att de orkar jobba på. De är